Holma och Kroksbäck. Under 2017 utbröt enligt polisen en våldsam konflikt mellan två kriminella nätverk i Malmö. Från början ska de ha utgjort ett enda nätverk. En del av dem hade sin bas i området Kroksbäck och de andra i Holma-området. Nätverket i Kroksbäck-Holma var de som låg bakom mordet på Nermin från M-falangen 29 februari 2016. I princip samtliga inblandade från bägge sidor av denna konflikt satt häktade misstänkta för mordet på Nermin. Sedan har nätverket blivit osams internt. Av polisen pekas två män ut som ledare för respektive sida. Rami Bank som ledare för Kroksbäcksnätverket och Omar för Holma-nätverket. 12 maj 2017. Klockan 12 minuter över 6 på fredagskvällen får man larm om skottlossning på Sörbäcksgatan i Kroksbäck i Malmö. Ett stort antal skott ska avlossas mot en man körandes i sin bil som sedan krockade med en stolpe. När polisen kom fram fann man en ung man skjuten med flera skott på gatan vid en bil. Man fann 10-tal tomhylsor på gatan. Offret har suttit i en mindre silverfärgad bil som står kvar med dörrarna öppna och bakrutan var sönderskjuten. Det 21-åriga offret har träffats med flera skott när han satt i bilen och fördes till sjukhus. Offret får dock endast lindriga skador och överlever mordförsöket. Han är väl känd av polisen i både belastnings- och misstankeregistret. Två unga män som misstänks ha skjutit 21-åringen tros ha lämnat platsen i en hyrbil som några timmar senare hittades utbränd på Barlasgatan i Limhamn i ett försök att utplåna spår. Holma-nätverket ligger bakom. 2 juli 2017. Larmet kom vid 7 minuter över 8 på söndagskvällen från stadsdelen Holma om skottlossning och ett stort antal polispatruller skickades till platsen i södra Malmö. Skottlossningen har skett utanför en butik och 3 män, varav en som bär skyddsväst, träffas av kulorna. 2 personer är lindrigt skadade och en allvarligt. En moped med minst en person med ett automatvapen har setts lämna platsen kort efter händelsen. Minst 10 skott ska avlossats mot männen. En av männen var skjuten i benet och låg ner på marken. De 2 övriga offren stod upp, varav en hade en skottsäker väst på sig som han hade blivit träffad i. Dagen efter har 2 utav offren fått lämna sjukhuset medan en fortfarande behandlades som allvarligt skadad men överlevde mordförsöket. Kroksbäck-nätverket ligger bakom. 14 juli 2017. Larm om skottlossning kom in till polisen klockan 17.47 på Snödroppsvägen i stadsdelen Holma i Malmö. Enligt vittnen har minst 7 skott avlossats på brottsplatsen mot en man vid en frisörsalong på Holma torg. Offret väntar på sin tur i en frisörsalong när en ensam maskerad gärningsman dyker upp och skjuter. Offret, då 23-åriga Omar, har blivit skjuten med flera skott, bland annat i bröstet och i buken, och körs i en privat svart bil till sjukhuset med allvarliga skador. Omar har blivit livshotande skadad men överlever mordförsöket. Gärningsmannen flydde platsen på en moped i riktning mot Kroksbäck. Misstänkt gärningsman är Rami Bank och Kroksbäcksnätverket ligger bakom. 18 augusti 2017. Polis larmades till Lagmansgatan på Borgmästargården i Malmö för 23:30-tiden. I samband med skottlossningen krockade en bil fylld av skotthål med ett träd. Vittnen har sett när 2 gärningsmän flyr på varsin moped. På platsen anträffades 2 personer skottskadade. En av männen blev förd med ambulans till sjukhus medan den andra tog sig dit på egen hand. 2 maskerade män med automatvapen öppnade eld mot bilen 23-åriga Omar sitter i tillsammans med sin 26-åriga kusin från Uppsala. Ett av gärningsmännens automatvapen hittas på platsen. Omar träffas av flera skott och blir återigen allvarligt skadad. Hans kusin träffas också av flera skott men bägge 2 överlever mordförsöket. Detta är alltså andra gången inom en månad som Omar blir skjuten med flera skott och överlever. Polisen beslagtar dagen efter skjutningen 2 mopeder vid Sörbäcksgatan på Kroksbäck
i samband med mordförsöken på Borgmästargården. En då 22-årig man blev sedan häktad på sannolika skäl misstänkt för medhjälp till mordförsök vid båda skottlossningarna och mordförsöken på Omar. En då 17-årig pojke blev också anhållen misstänkt för mordförsöket efter skottlossningen på Lagmansgatan. Kroksbäck-nätverket ligger bakom attacken. 30 november 2017. På torsdagskvällen kommer det larm vid klockan 22:09 om skottlossning på Erikfältsgatan vid Gullviksborg i Hermosdal i Malmö. En bil med minst 2 män inuti har beskjutits med ett stort antal skott, och när polisen kommer till platsen ligger en ung man på marken som konstateras avliden. En 22-årig man skottskadades också och kommer in till sjukhuset i Malmö med livshotande skador, men överlever. Dödsoffret var 20-åriga Ibbe. Han var en av de 3 männen som skottskadades tidigare samma år på sommaren, den 2 juli, i Holma. Dagen efter på fredagsmorgonen uppger polisen att en 28-årig man har anhållits misstänkt för ett fall av mord och ett fall av försök till mord. Ytterligare 2 personer anhålls senare för medhjälp till mord och mordförsök. Kroksbäck-nätverket ligger bakom attacken. 14 september 2020. Larmet kom in till polisen klockan 14:09 på måndagskvällen om skottlossning på Sörbäcksgatan i Kroksbäck i Malmö. Vittnen uppger att flera gärningsmän har skjutit mot flera personer vid en vändzon i närheten av en jourbutik och sedan lämnat platsen på 1 eller 2 mopeder. De beskjutna männen ska ha flyttat in på en jourbutik på Sörbäcksgatan för att söka skydd. När patrullerna anlände till platsen påträffades en av de unga männen skottskadad med flera skott i benet. Knappt 2 timmar senare meddelade polisen att flera personer gripits misstänkta för inblandning i händelsen. Attacken är riktad mot Kroksbäck-nätverket och Omar från Holma-nätverket samt hans 25-åriga kusin frihetsberövades som misstänkta för att ha deltagit vid denna skjutning men släpps senare. Holma-nätverket ligger bakom. 26 november 2020. Strax innan 9:30 på kvällen kommer in ett larm om skottlossning i Holmområdet i Malmö på en innergård. När polis och ambulans kom fram fann man en svårt skottskadad och kraftigt blödande man liggandes utanför en port. Enligt vittnen har 3 maskerade gärningsmän närmat sig målsäganden precis utanför porten, och åtminstone 2 av männen har avlossat ett stort antal skott mot målsägande som träffar över hela kroppen. Vittnen har sett 3 gärningsmän fly platsen. En färdades på elsparkcykel och 2 andra cyklade, och samtliga hade luvor uppdragna med munskydd på. Männen har även fångats på övervakningskameror. Offret är en 25-årig man, Omars kusin, som nyligen släpptes ur häktet för skjutningen i Holma, och han svävade mellan liv och död. Han behandlades på platsen men togs snabbt till sjukhuset där det konstaterades att han har blivit skjuten med totalt 18 skott. Han får allvarliga skador efter att ha träffats 18 gånger, men han överlevde mordförsöket. De beskrivna skadorna innefattar bland annat en genomgående skada mellan vänstra kinden och högra sidan av underkäken med oklar riktning. Genomgående skada på den vänstra överarmen med fraktur. Genomgående skada på den vänstra handen med fraktur. Fraktur på det högra 10:e revbenet med skada på lungans underlob. Och stor blödning till högra lungsäcken. Skador på levern, den högra njuren och flera skador på tarmarna. Och fraktur på den 4:e ländryggskotan med skada på ryggmärgen. Inom några timmar efter skjutningen greps 4 personer, en så ung som 15 år. Under följande månader grips ytterligare personer från Kroksbäck-nätverket. Inte långt från brottsplatsen hittades senare 2 vapen som hade kastat sig in i ett buskage på en förskola i närheten, samt att det har hittats en film på den då 24-åringens mobilkamera där 2 personer ses hantera 2 vapen, varav ett utav dem med stor sannolikhet har använts vid dådet. Det går dock inte att identifiera några personer på filmen, och det syns inte heller några specifika detaljer som går att knyta till 24-åringen.
Därmed är det inte bevisat att han har hanterat vapen. Till slut är det 2 personer från Kroksbäck-nätverket som åtalas. En då 19-åring för mordförsök och grovt vapenbrott och Rami Banks då 24-åriga bror för medhjälp till mord. Båda 2 frikänns av Malmö tingsrätt för mordförsöket, men 19-åringen döms dock till 10 månaders fängelse för grovt vapenbrott. Eftersom man anser att det bevisat att han några dagar tidigare har hanterat ett av vapnen som användes vid attacken. Rätten anser att det är besvärande att man har hittat DNA från 19-åringen på ett av de vapen som med största sannolikhet har använts vid det brutala dådet. Men det finns inget som binder honom till brottsplatsen och inget vittne har kunnat peka ut honom som en av skyttarna, skriver tingsrätten i sin dom. Rami Bank, som han kallas, var utpekad ledare för Kroksbäck-nätverket och han dömdes redan 2008 för 2 bankrån mot SEBs kontor i centrala Kristianstad och vid Jägersro i Malmö, och han var dessutom tillsammans med en 16-åring och en 19-åring misstänkt för ytterligare ett rån mot Skurup Sparbank och inblandad i ett rån mot Swedbank på Regementsgatan i Malmö. Båda 2 skedde också år 2008. 2014 misstänktes han för att, tillsammans med Nermin från M-falangen, ha försökt köra ihjäl en man, men det blev aldrig något åtal. Rami Bank blev senare häktad och tillsammans med bland annat bröderna Hamade och Pappo, Amir och Fakri Mekki i den så kallade Los Huecos-härvan i Spanien. Rami Bank, Hamade och en tredje man döms till över 30 års fängelse vardera i Spanien när de döms för flera sprängningar och utpressningar utförda i Costa del Sol. Omar sitter för tillfället häktad för flera allvarliga och grova brott och bland annat häktad för sin inblandning i mordet på Shahin. Den här konflikten anses vara pågående av polisen. Han var länge internationellt efterlyst innan han kunde gripas i Spanien. Den då 29-åriga mannen från Malmö kallades El Patron eller Patronen och var då sedan flera år tillbaka en stor aktör i den undervärlden som storskalig distributör av narkotika. Den då 25-åriga rapparen från Malmö, den äldste brodern av flera, syntes i hiphop-videor bärande dyra smycken och var klädd i snygga märkeskläder och rappade om vad gangsterlivet gav honom. Märkeskläder, guld, knark, om lyxbilar och om tjejer som lockades av hans livsstil. El Patrons och rapparens liv skulle till slut vävas i samman på grund av en man de båda känner som hade smeknamnet Fåret. El Patron har en lång osämja med Fåret. Ett tänkbart motiv till detta sträcker sig tillbaka till 2014 då Fåret hade ett förhållande med en kvinna. Förhållandet tog slut och kvinnan träffade vid något tillfälle El Patron. En skriftlig ordväxling kunde säkras från 2014 mellan Fåret och El Patron. I texten kunde man se att ett verbalt bråk uppstår. Kort efter den skriftliga ordväxlingen mellan El Patron och Fåret blev Fåret svårt knivskuren i Rosengård. Inledningsvis sade Fåret att en av gärningsmännen var en person som han hade en konflikt med. I nästa förhör ändrade han sig och vill inte medverka mera. Det finns uppgifter i utredningen som säger att Fåret fick 100 000 kronor för att inte medverka i polisutredningen. I Blackberry finns meddelanden som kan relateras till knivskärningen. Ingen person kunde åtalas för gärningen och ärendet blev nedlagt. 12 januari 2017. Polisen ryckte ut vid 18.50 till Amiralsgatan i Rosengård i Malmö på torsdagskvällen efter en misstänkt skottlossning. En person som ringde 112 berättade om skottlossning vid en busshållplats på Amiralsgatan i höjd med påfarten mot Adlerfeldsväg. Vid busshållplatsen ligger en 16-årig pojke avliden på marken när polis och ambulans anlände. Han hade blivit skjuten med ett stort antal skott, bland annat i huvudet och i ansiktet. Men personen som var först på plats vid den avlidna 16-åringen och började livräddande insatser tog snabbt kontakt med polisen då han trodde att det var han som var den tilltänkta måltavlan. Förutom att de har samma namn hade han en jacka som var lik Ahmeds, mörk med pälskantad huva. 16-åriga Ahmed är totalt oskyldig och har förväxlat och blivit offer för en felskjutning. En ren avrättning när han står och väntar på bussen.
på väg till gymmet. Det är fåret som har lockats till platsen av en gammal bekant för att en dödsskjutning ska genomföras. Lockbetet tillhör en brödraskara av 3 där alla är djupt involverade i Sveriges och Malmös undervärld och kopplade till fler av de mest chockerande våldsdåden de senaste 10 åren. En av bröderna körde över 100 km i timmen i centrala Malmö och skadade 2 kvinnor och ett barn i en barnvagn som blev allvarligt och permanent skadade. 4 mars 2017. På lördagskvällen kom det flera larm om skottlossning på Kronetorpsgatan i Segervåg i Malmö vid klockan 22.13. Minst 5 skott har avlossats mot en bil och den 23-åriga föraren ska skjutits sen krockat med en annan bil vid platsen. Strax efteråt påträffas ytterligare en man, 22 år gammal, skottskadad i en lägenhet en bit från platsen. Även den 22-åriga mannen fördes till sjukhus med allvarliga skador. Bägge offer satt i bilen som var stillastående när skjutningen började. 23-åringen försökte köra därifrån men krockade och dog av sina skador. Och den andra, 22-åriga mannen, träffades och tog sig sedan in i lägenheten. Det är rapparens 23-åriga lillebror som skjuts ihjäl och hans 22-åriga vän skadas men överlever. Lillebrodern ska enligt uppgifter köra sin brors, rapparens bil, och därför fanns det spekulationer om att rapparen var det egentliga målet för skjutningen. 2 män har setts lämna platsen på en cykel. Det är ingen mindre än Amir Mekki, ledaren för Los Suecos, samt en annan högt uppsatt inom gänget som häktades misstänkta för detta mord men släpps senare. Några veckor senare, dagarna innan rapparens lillebror ska begravas, får rapparen en fråga från sin bästa vän. Bästa vännen klagar över att han är pank och nämner att han känner någon som har en av rapparens bekanta på sin dödslista. Han undrar om rapparen som är vän eller bekant med fåret skulle kunna få ut honom till Rosengårdsskolan eller någonstans och lura ut honom till en dödsfälla. Betalningen till rapparen skulle bestå av bland annat 3 vapen och 2 skyddsvästar för fårets liv som enligt rapparen inte hade gjort honom någonting. Rapparen säger senare till polisen och försäkrar att han tyckte att det vore fel. Skulle han döda någon så vore det mannen som dödade hans bror. Rapparen vill inte medverka i mordplanerna utan informerade istället fåret om vad som var på gång. Rapparen sa att han ringde fåret och sa: "Gå, packa din väska, stick härifrån en hel vecka." Men fåret sa: "Nej, jag klarar det här själv. Jag har vapen och så vidare." När rapparens bästa vän får reda på att han ringt och varnat fåret istället för att föra honom till mördarna blir stämningen hätsk. Omständigheten att rapparen varnat fåret når mordkommandot som var ute efter fåret. Det framgår även senare att planen för mordkommandot var att både fåret och sedan rapparen skulle dödas efter att han gjort sin del. Motivet för rapparens död är oklart. 29 mars 2017. På morgonen följer den 26-åriga bästa vännen med rapparen till en ceremoni inför lillebroderns begravning. Under begravningsdagen när rapparen förbereder sig för att sörja och begrava sin lillebror säger bästa vännen att han är besviken på honom. På kvällen hämtar bästa vännen upp rapparen som bär skottsäker väst för att köra hem honom. Innan ska han bara svänga in i bostadsområdet Lindeborg för att sälja knark åt en kund. Vännen är ovanligt tyst och rapparen anar att något är på gång. Jag tänkte att det kan inte vara sant att han vill lura mig. Han är min enda vän. Helt ärligt, jag litade på honom. Bästa vännen stiger ur bilen som nu är parkerad på Dansörsgatan. Rapparen tittar i backspegeln, ser honom gå och inser att det är en fälla. Han hoppar över till förarsätet för att vara beredd. Första skottet kommer in genom bakrutan. Han tittar bak och ser en man i rånarluva och svart keps med ett automatvapen som fortsätter att skjuta på honom. Han är fångad i bilen och möter skyttens blick och hinner tänka att hans ögon ser ledsna ut. När en polispatrull kom till brottsplatsen strax efter skjutningen satt rapparen kraftigt blödande i bilen. Minst 7 skott har avlossats mot rapparen. Han har träffats av kulor i käken, i armen, i vänster skuldra och i buken. Han är mycket allvarligt skadad men överlever mordförsöket på grund av hans skottsäkra väst. Den 25-åriga rapparen har alltså lurats in i en dödsfälla av sin närmaste och bästa vän.
Vännen, 26-åringen, blir också åtalad och fälld för medhjälp till försök till mord och döms till 10 års fängelse i hovrätten. Enligt åtalet ska det ha rört sig om 2 gärningsmän. Någon misstänkt för själva mordförsöket har dock polisen aldrig lyckats gripa. 30 mars 2017, dagen efter. Samtal om misstänkt skottlossning vid Ramelsväg i Rosengård kommer in vid 19:07 och ganska snart efter är polisen på plats och får indikationer på att en person skadats och avförts till sjukhus i privat bil. Flera gärningsmän har öppnat eld och sen flyr tillsammans på moped som sätts i brand efter dådet. Ett vittne hörde 6-7 skott och såg efter att andra personer sprang och hämtade en bil. De körde fram en bil och lastade in honom och sedan körde de iväg. Klockan 19:06 kom den första skytten gående från huskroppen där kameran var placerad. Skytten var klädd i svart med vita Adidas-emblem och röd text på den svarta jackan. Han bar en svart integralhjälm. Personen bar en svart kulsprutepistol som han dolde bakom sitt ben. Bakom honom kom ytterligare en person. Personen bar svarta kläder med vita revär på byxorna och ett emblem på jackan. Personen bar en vit hjälm med svarta och röda dekaler och ett genomskinligt visir som var nedfällt. Den första skytten gick till höger om soptunnan och avlossade det första skottet mot fåret. Fåret tog sig om den högra skinkan och kastade sig ner mot vänster. Den andra skytten tog sig fram mot fåret. Skytten drog fram något i fickan och hukade sig. Fåret rullade över på rygg med ansiktet mot den andra skytten. Den första skytten lämnade samtidigt platsen springande. Den andra skytten avfyrade flera skott mot fåret som lyfte armarna för att skydda sig och försökte rulla undan. En bit bort stannade den första skytten upp och iakttog den andra skytten. Båda skyttarna sprang sedan från platsen. Den andra skytten hade en pistol i den högra handen. Fårets ben rörde sig bakom soptunnan. Den andra skytten sprang tillbaka och avlossade åtminstone ett ytterligare skott. Därefter sprang den andra skytten från platsen i samma riktning som den första skytten försvunnit ur bild. Det var samma riktning som de hade anlänt. De båda skyttarna fotograferades när de lämnade brottsplatsen. De hade en moped uppställd på innergården vid en ingång till fastigheten Ramelsväg 75. Skytten med AK47 och den svarta hjälmen satte sig först på mopeden. Efter honom kom den andra skytten med den vita hjälmen och satte sig bakom. Efter mordet körde skyttarna iväg med mopeden och sedan eldade upp den. Ett samtal kom till SOS klockan 19:35 att det var en brinnande moped vid idrottsplatsen. Polisen var på plats någon minut senare och konstaterade att mopeden var helt utbränd. Det framgår senare att en man tog på sig att utföra mordet på fåret och planeringen pågick under lång tid. Mannen skulle få 50 000 euro i ersättning. Mordet var tänkt att äga rum den 21 mars, den 24 mars eller den 28 mars 2017. Flera personer var inblandade i planeringen och utförandet. Det framkommer även i utredningen att fåret utsatts för flera mordförsök. Vid ett tillfälle bryter sig 2 män in i hans lägenhet i Lindängen och fåret gömmer sig på toaletten och ringer polisen. De 2 männen har en pistol och hotar fårets systers exman som även han är i lägenheten. Den ena säger skjut han. Den andra säger det är inte han och den första säger skjut han ändå. De 2 männen lämnar sedan lägenheten utan att avlossa några skott. 15 juli 2017. Under natten skjuter någon med automatvapen ett stort antal skott riktade mot rapparens mammas lägenhet i Rosengård. 14 januari 2018. Vid 21:35 på söndagskvällen inträffade en skottlossning i närheten av Per Albin Hanssons väg och när polisen kom till platsen anträffades en ung man med skottskador. Han har träffats med flera skott i huvudet och kroppen. 21-åringen sköts i samband med att han klev ur en taxi på Per Albin Hanssons väg när 2 skyttar kom fram. Hylsor från 2 olika vapen hittas på brottsplatsen. Flera bilar har setts lämna platsen efter skjutningen.
Många personer uppges ha blivit vittnen till händelsen. Den skjutne fördes till sjukhus med ambulans men avled av sina skador. Han blev 21 år gammal och kallades Dodo. Han är lillebror till rapparen som redan överlevt ett mordförsök och brodern som mördades på Kronetorpsgatan den 4 mars 2017. Så inom loppet av 316 dagar har 3 bröder skjutits. 2 till döds och den tredje brodern, rapparen, blev allvarligt skadad. 2 februari 2018. Flera personer ringde om skottlossning på Docentgatan vid 19:53 på fredagskvällen i området Fosie. Ett 10-tal skott ska ha avlossats. På plats hittar man en 30-åring som är känd av polisen sedan tidigare, som fördes i ambulans till Skånes universitetssjukhus där han dödsförklarades. Han har träffats av 5 skott, bland annat i huvudet och hjärtat. 2 misstänkta gärningsmän sågs fly platsen. Senare greps också 2 män på en adress i närheten av polisens insatsstyrka. Det var 3 män som möttes på Docentgatan i Malmö. En av dem, 52-åringen, ovetandes om att han var måltavla för ett beställningsmord och att det andra mötte upp honom i syfte att locka ut honom till den plats där han skulle mördas av 2 andra personer. Det planerade mordet hade beställts av El Patron som kände männen som mötte upp måltavlan. Men när de 2 lejda mördarna kom till platsen sköt de ihjäl fel person, mordbeställarens kompanjon och medhjälpare. Han, en 30-årig man som sedan en tid tillbaka hade en uppgift att spana på mannen, hade denna dag uppmanats av El Patron att få ut måltavlan för att han skulle kunna skjutas ihjäl. Men istället träffades 30-åringen själv av 5 skott och avled på platsen. De 2 andra männen skadades inte. Efter att mördarna flydde platsen ska en av dem ha ropat: "Fan, du sköt fel person." Motivet för dådet är att El Patron ska ha beställt mordet på Docentgatan efter ett omfattande bedrägeri där ett kinesiskt företag lurades i oktober 2017 till att betala ut 6,5 miljoner kronor till ett bolag i Malmö. En av de som fick pengar, 500 000 kronor, var El Patron. Pengarna gick till hans bankkonto i Dubai. El Patron, mordbeställaren, 30-åriga mordoffret och medhjälparen samt den egentliga måltavlan, 52-åringen, var alla inblandade i bedrägeriet mot det kinesiska företaget. De inblandade ska ha misstänkt att någon läckte information om fallet och man satte därför in spaning på det misstänkte och till slut beställdes ett mord på 52-åringen. El Patron häktades i sin frånvaro i oktober 2018, efterlystes och greps på Lucia-dagen året därpå i Barcelona. Då 29-åriga El Patron åtalades för anstiftan till mord, anstiftan till mordförsök samt för grovt penningtvättsbrott. El Patron hade enligt åklagaren beordrat 30-åringen att be den tredje mannen stämma träff med 52-åringen som skulle skjutas. Under tiden då 30-åringen utförde orden kontaktade El Patron de 2 lejda mördarna som skulle utföra mordet. En av de utpekade skyttarna är Anis, som efter detta har dömts till 35 års fängelse i England då han på julafton 2019 sköt ihjäl Malmöbon Flamur utanför sitt hem och framför sin familj i konflikten mellan Alliansen och Amir Mekki. Huvudsakliga bevisningen i målet mot El Patron består väsentligen av chattar i en krypterad mobil. Det är krypterade mejl från en telefon av märket BlackBerry som hittades i en bil och ett alias som gick att knyta till El Patron. Han har kunnat knytas till aliaset som har skickat och mottagit ett flertal meddelanden rörande mordet och av meddelandena framgår att El Patron mot en betalning om 50 000 euro har beställt mordet. Efter en vända i tingsrätten, hovrätten och sist högsta domstolen döms El Patron till livstidsfängelse för 2 fall av anstiftan till mord. Mordet på fåret samt 52-åringen. Han fälldes även för grovt penningtvättsbrott och andra brott. För mordet på fåret åtalas till slut 4 personer i tingsrätten. Ahmad fälldes för mord och fick fängelse i 18 år. Rapparens bästa vän, 26-åringen, fälldes även här för medhjälp till mord och fick 4 års fängelse. Och han avtjänade redan ett längre straff på 10 år
för medhjälp till försök till mord på sin bästa vän, rapparen, när domen föll. En annan man fälldes också för medhjälp till mord till fängelse i 7 år och han avtjänade också redan ett längre fängelsestraff när domen föll. En fjärde man frikändes helt, både i tingsrätten och hovrätten. Malmö har tyvärr många liknande tragiska och hemska fall att ta upp. Bland annat fallet där 2 personer har ett stort pris på sitt huvud. I en komplott fejkar de sin egen död och inkasserar pengarna själva. Vill ni höra mer om Malmö och Skåne? Skriv det i kommentarerna. Efter många individer och stora aktörer inom den undre världen i Malmö häktas eller sätts i fängelse i Sverige och utomlands så blossar en ny intensiv och våldsam konflikt upp. Nu 36-årige och ökände Imad döms till 13 års fängelse för ett knivmord efter ett gatubråk på Grängesbergsgatan i Malmö 2011. Det var under ett bråk utanför en nattklubb som en 35-årig man blev knivmördad efter att han har nekat Imad och andra personer inträde till klubben. Mannen blev knivhuggen i ryggen och avled efter 4 dagar på sjukhus. Imad blev dömd till 13 års fängelse för mord men nekade till brottet. 2012 föll domen mot Imad och han avtjänade 6 år av sitt 13-åriga straff. När han satt häktad för mordet försökte han smuggla ut brev där det bland annat stod att den som vittnar mot Imad på en rättegång kommer att dö. Vid ett tillfälle den 1 augusti 2018 lyckades han rymma från sin permission i Kalmar innan han tillfångatogs igen. Imad har sedan han släppts ur fängelset varit i fokus för Malmöpolisen och varit utpekad ledare för en kriminell gruppering. När Satudara MC etablerar sig i Sverige så blir senare Shahin, som då varit en central figur i Malmös undre värld sedan många år, ledare för en ny avdelning som kallas Satudara Assassins i Malmö. När andra aktörer försvinner av olika anledningar försöker Shahin ta ännu mer mark och flytta fram sina positioner för att få mer makt. Shahin har tidigare suttit häktad och misstänks för anstiftan till mord, utpressning och flera uppmärksammade sprängdåd som ibland kallades termosligan på grund av förtjusningen till termosbomber. Det finns flera obekräftade teorier om vad som ligger bakom början av konflikten mellan Imads och Shahins grupperingar, men att den uppstår är ett faktum. I februari 2022 börjar saker eskalera. 12 februari 2022. Män från Imads gruppering i Malmö samt danskar som är kopplade till ett samarbete med Imad uppges i krypterade chattar har jagat runt samer och andra personer från Satudara Assassins under hela dagen på olika platser i Malmö. 17 februari 2022. Klockan var strax efter klockan 16 den 17 februari när flera personer larmade om skottlossning från en snabbt körande bil i Malmö-stadsdelen Bunkeflo. En ledig polisman har vittnat om hur han såg en bil som verkade jaga efter en annan bil. Fönsterrutan på passagerarrutan var nervevad och flera skott avlossades från bilen mot den andra. Ett av skotten träffade den jagade bilen. Ett skott träffade en balkongdörr i en lägenhet 65 meter bort. Ingen person träffades av skott i samband med skjutningen. Brottsplatsen på Gottorpsvägen spärrades av och tekniker säkrade 2 hylsor samt en kula på platsen. 3 män från Satudara Assassins grips för att vara de som utförde skjutningen. 2 av männen, Samer och Milad, greps redan samma dag. Paco greps ett par veckor senare. Måltavlan för skjutningen var Hassan, som är nära kopplad till ledaren Imad som bor i Bunkeflo. Kort efter skjutningen inträffat blev det stor aktivitet kring Imads adress i Bunkeflo strand. På polisens kameror vid Skräddarebyn kunde det konstateras att en bil som stämde överens med bilen som blivit beskjuten kom till platsen kort efter skjutningen. Ur bilen kom Hassan och det var sedan mycket rörelse kring måltavlans bil samt en annan bil på platsen och kring Imads lägenhet. Ett antal personer lämnade platsen i bil och kontrollerades. I den kontrollerade bilen satt bland annat Hassan som bedömdes vara målsägare vid skjutningen då patruller anträffade skotthål i bilen som lämnats kvar i Skräddarebyn. De 3 gripna sedan häktade männen blir åtalade
Och bland bevisen mot de misstänkta finns bland annat prov från deras ansikten och händer som visar att de har varit i nära anslutning till ett skjutvapen när detta avfyrats. Pistolen kastades ut från bilen efter skjutningen i Bunkeflo men säkras ganska snabbt av polisen. DNA-analys ger en 4+-träff på Milad på vapnet. Tändsatspartiklar säkras också på handskar han haft på sig. I tingsrätten frias Paco medan Samer och Milad fälls. Sedan i hovrätten i november 2022 frias även Samer för skjutningen medan Milad fälls. Skottlossningen följdes av ett antal sprängdåd. Dåd som polisen misstänker var hämnd från Imads gruppering för skjutningen och mordförsöket. 18 februari 2022. Redan dagen efter skjutningen i Bunkeflo så hittas det en skarp termosbomb utanför dörren på Styrbordsgatan i Malmö där Samer är skriven. Bomben exploderar inte. Lite senare, samma dag, så sprängs det en sprängladdning vid entréporten till Thomsons väg i Malmö där en av Samers systrar är skriven. Bomben orsakade kraftiga skador på fastigheten och egendom, men inga kroppsskador rapporteras. 21 februari. Vid häktesförhandling i tingsrätten för Samer och Milads inblandning vid skjutningen i Bunkeflo inträffar en misshandel. Målsägande Hassan som är på platsen får ett knytnäveslag i ansiktet av en Satudara-medlem som fäller honom till marken och kaos utbryter. Imad lägger sedan kommentaren i hemliga chattar. Om han hade varit på plats när de attackerade Hassan så skulle inte ens insatsstyrkan kunnat stoppa honom. 23 februari. En ny sprängning inträffar vid entréporten till Teknikergatan i Malmö där Milad är skriven. Det var en kraftig explosion som ställde till stora skador men inga personer blev skadade. Samma dag inträffar en ny sprängning vid entréporten till Hårdsväg där en annan syster till Samer är skriven. Även denna bomb skadade ingen människa men orsakade kraftig skada på egendom. I samband med och efter dessa händelser så frihetsberövades Imad och flera medlemmar från samma gruppering misstänkta för sprängningarna. Utpekade gängledaren Imad har nu i slutet av 2022 tillsammans med ytterligare 3 personer åtalats för sprängningarna i februari 2022. Enligt kammaråklagare Mårten Alvesson placerades bomberna ut för att hämnas på den rivaliserade konstellationen och de var fullständigt likgiltiga inför att oskyldiga skulle kunna komma till skada eller dö när splitter flög upp till 300 meter från bomberna. De åtalade männen nekar till brottsmisstankarna. I förundersökningsprotokollet framkommer det saker gällande konflikten i olika avlyssnade och inspelade samtal Imad har. Mitt under händelserna, under timmarna mellan de 2 sista explosionerna i februari, ringde telefonen hos en polis som jobbar med det grova kriminella våldet. Det var Imad som ringde och hans telefon var sedan länge avlyssnad av polisen. Gängledaren var tydligt besvärad av uppmärksamheten från polisen och nu vill han veta om han var efterlyst. Under det över 13 minuter långa samtalet pratade gängledaren och polismannen om flera saker, bland annat om konflikten som nu eskalerat. Polisen säger: ja, men du vet precis varför. De här jävla bomberna och därför så är det ju fullt tryck igen ju. Imad säger: är vi röd? Är vi i röd konflikt nu igen? Polisen säger: ja, det kan du tro. Imad säger: ja, nej, men du vet man, det är sådana onödiga grejer egentligen mannen. Du ska se, det kommer lösa sig. Polisen säger: ja, men lös det med Shine så backar vi tillbaks igen i vanlig ordning. Imad pratar om att han ständigt blir kontrollerad av polisen. Va? Jag svär, de börjar tröttna på det själv, du vet. Jag bara, ej, det räcker. Jag har sagt till dem: det räcker mannen, ni stoppade mig för 3 minuter sedan. Gängledaren om konflikten mellan grupperingarna. Jag vill bara göra pengar mannen. Du vet själv, jag vill bara göra pengar. Jag vill bara göra affärer mannen. Jag vill inte ens hålla på och kriga för saker som är helt onödiga att kriga för egentligen. Förstår du? Imad och bråkar med Shahin. Men du vet, det är ju en stor del till detta. Du vet, nu också. Du vet, jag håller på att prata. Det är ingen hemlighet.
Jag håller på att prata med Shaheen och kollar om det finns problem mellan mig och honom. Men tydligen så finns det inte problem mellan mig och honom. Imad och polisen tycktes också dela åsikt om hans rival, 31-åriga Shaheen. Under det avlyssnade samtalet berättar Imad om att han inte ger mycket för vare sig Shaheens ledaregenskaper eller motorcykelintresse. Polismannen håller med. Ja, han har fan inte sett en motorcykel på vykort ens. Och sådant jävla töntigt namn. Assassins. Även i ett annat samtal diskuterar Imad, Shaheen och sprängningarna. Imad säger i samtalet att han håller på att prata med Shaheen och att problemen finns mellan Shaheen och någon Imad umgås med. Imad säger att han vill inte ens hålla på och kriga för saker som är helt onödiga. Den andra nämner bomberna och säger att Imad bör lösa saker och ting med Shaheen. Varpå Imad säger att han ska ha möte med Satudar i Danmark och dessa ska köra ut Shaheen. I ett annat samtal med en annan person hörs det hur Imad pratar i bakgrunden med någon på arabiska. Han säger då att det inträffade en explosion dagen före mot någon i Satudara och att Shaheens killar letar efter mig nu. Paco chattar med en person som är känd av polisen sedan tidigare. Paco skriver att han är ute efter att skjuta Hassan och att han annars ska gå på Hassans systrar. Då det sprängs utanför Samers systrar efter skjutningen mot Hassan. Paco skriver också att de höjde mig igår till 1,2. Det vill säga att någon har höjt priset på Pacos huvud till 1,2 miljoner. 19 augusti 2022. Klockan är strax efter 10 på förmiddagen den 19 augusti när 31-åriga Shaheen, ledaren för Satudara Assassins, kliver in i sal 52 på Rättscentrum i Malmö och sätter sig på åhörarläktaren. I salen pågår en rättegång där Samer, Milad och Paco åtalar för sin inblandning i en skottlossning i Malmö-stadsdelen Bunkeflo. När Shaheen kliver in på åhörarplats blir det oroligt igen. Några av de tilltalade vinkar glatt och gestikulerar trots vakternas skarpa tillrättavisningar. Några timmar efter rättegången åker Shaheen med sin syster och andra personer till köpcentrumet Emporia i Malmö. Polisen fick in larm om skottlossningen vid 17:07 på fredags eftermiddagen. Enligt vittnesuppgifter inifrån köpcentret ska en person plötsligt börja skjuta mot folk på varuhusets andra våning. Hundratals människor flydde från Emporia eller gömde sig i köpcentrumets butikslokaler när skotten föll. Flera på plats vittnar om kaosartade scener. Efter rökarna lagt sig visade det sig att 31-åriga Shaheen skjutits till döds på nära håll och en 39-årig förbipasserande kvinna har träffats av skott och blir allvarligt skadad men överlever. Den 15-åriga skytten från Göteborg greps kort efter att han hade lämnat köpcentret och erkände att han höll i vapnet och mördade mannen. Han är även misstänkt för mordförsök på en kvinnlig turist från Norge som skadades när hon hamnade i skottlinjen. Ett misstag enligt skytten själv. Skytten greps i en förbeställd taxi och beställningen ledde polisen till en adress i Malmö. Och efter bara timmar slog polisen till på flera platser och kunde beslagta skjutvapen, sprängmedel och narkotika. I slutändan grips och häktas utöver 15-åringen 3 män till. Männen är 19, 25 och 40 år gamla och samtliga är misstänkta på sannolika skäl för medhjälp till mord på Shaheen. En av de häktade för inblandning i mordet på Shaheen är Samer som är med i Satudara Assassins yngre bror. Brodern kan ses posera tillsammans med 25-åringen som också är häktad, tillsammans med en tredje man som är kopplad till adressen dit den 15-åriga skytten var på väg efter mordet, samt har samma namn som nämns i ett videoklipp direkt efter mordet på Shaheen. Utredarna tror att förberedelserna och planeringen inför mordet som inträffade den 19 augusti pågick under minst 3 veckor. Men när den 15-åriga skytten som erkände mordet av Shaheen omhäktades i slutet av november stod han misstänkt för att ha försökt mörda ytterligare 2 personer på samma tid och plats som mordet. Det rör sig om en vuxen och ett barn. Han häktades som misstänkt på sannolika skäl för såväl mordet och de 3 mordförsöken. 15-åringen nekar till de nya misstankarna.
Det framgår även i förundersökningsprotokollet att Imad uppges av dansk och svensk polis ha nära kopplingar och vara i samarbete med det danska kriminella gänget NNV i Köpenhamn. Den 2 december 2021 sköts en man ihjäl i Köpenhamn. Bara 20 minuter senare kunde polisen gripa 2 män som misstänkta för skjutningen. En 21-årig svensk från Göteborg och en 18-årig dansk. Vid gripandet hade männen med sig en Glock. Det ska ha varit svensken från Göteborg som var skytten och 18-åringen var chaufför i flyktbilen som de greps i. Totalt 5 män blev åtalade och de 4 danska männen har alla koppling till danska gänget NNV. Enligt åtalet ska svenskarna anlitas som torped av danskarna. Dödsoffret var enligt uppgifter en Satudara MC-medlem som NNV uppges ha en konflikt med. Mindre än 1 dygn efter mordet den 3 december sköts en annan ung man till döds på en svenskägd frisörsalong i nordvästra utkanten av Köpenhamn. 3 personer träffades av skotten som de 2 skyttarna avlossade. En 17-årig pojke dör av sina skador medan en 15-åring skadades och den 28-åriga ägaren till frisörsalongen träffades och fick livshotande skador. NNV anses ligga bakom. Ägaren till frisörsalongen har bröder som ingår i ett kriminellt nätverk i Söderkulla i Malmö som uppges ha en konflikt med bland annat NNV. Samma frisörsalong sätts i brand i början av februari 2022, 15 december 2021. Det var vid 15:50-tiden under onsdags eftermiddagen som polisen larmades om en skottlossning utomhus i ett bostadsområde i Bunkeflostrand. Vid adressen hittades en skottskadad man på gatan intill en parkeringsplats. Enligt polisen sköts mannen när han lämnade en byggnad och var på väg till en bil och flera personer blev vittnen till dådet. Mannen ska ha skjutits av flera gärningsmän enligt uppgifter med uppemot 20-30 skott som sedan flydde platsen i en svart Audi. Dödsoffret är en 25-årig dansk man som uppges ingå i tidigare nämnda Söderkulla-nätverk med bröderna och Imad plus flera NNV-medlemmar frihetsberövas som misstänkta för mordet. Kort efter mordet lades en bild upp på Instagram. Avsändaren hävdade sig vara det danska gänget NNV. Bilden var geotaggad vid mordplatsen i Malmö med ett budskap till gängets fiender. Åtal är att vänta för Shahin-mordet samt vad domen blir mot Imad och hans gruppering. Vill ni ha mer videos kring det svensk-danska gängkriget i Malmö och Köpenhamn? Malmökriget, kidnappningar, sprängdåd, trippelmord, knivbråk och skottpengar, 10 mord och ett dussin mordförsök. Juni 2018. På en torsdagskväll vid klockan 8 på kvällen kidnappas Danny J, eller Danny Judes 20-åriga bror, av flera män utanför sin bostad på Eriksdalsgatan i Katrinelund i Malmö och dras in i en vit hyrd skåpbil och förs iväg. En lösensumma krävs och kidnapparna säger att betalar inte Danny så kommer de att hitta hans brors huvud på Stortorget. Tre unga män i 25-årsåldern anhölls och sedan blir 2 männen häktade för människorov och grovt vapenbrott. Klockan 10:08 på söndagskvällen, 3 dagar senare, hittar en privatperson den kidnappade 20-åringen och han säger ingenting i polisförhören. Enligt uppgifter fick han en symbol inristad på kroppen och släpptes efter en lösensumma på 20 miljoner kronor hade betalats till kidnapparna. Amir Mekki och hans kumpaner ligger bakom. Hämnden är snabb.
18 juni 2018. Amir Mekki med andra vänner befinner sig på internetcaféet Galaxy på Drottninggatan i Malmö. Vid 20-tiden gick 9 av dem ut på gatan för att ta lite luft. En ombyggd grå Saab 95 av kombimodell som har cirkulerat området under minst en halvtimme står parkerad utanför. Upp till 2 skyttar öppnar eld med AK-47 mot männen. Polisens tekniker hittar minst ett 20-tal tomhylsor på platsen. Skytten visste vad han gjorde, sa polisen. 6 män träffas av skotten. 3 utav dem dör och en skadas allvarligt. Amir överlever mirakulösa attacken som blir trippelmordet där han är huvudmottavlan. Han ska enbart ha blivit lindrigt skadad då han blev snuddad av en kula i benet. De som dör i attacken är 19, 27 och 29 år gamla. Omar och 2 bröder. Amir är bara 21 år vid tillfälle men är redan en känd profil i den undre världen. Misstänkt för flera mordförsök och mord samt blivit dömd för rån och narkotikabrott. Han och en av hans närmaste vänner, A2, är redan misstänkta för att ha begått minst ett mord tillsammans. A2 dödas senare i Tensta i Shottaz vs Dödspatrullen-konflikten. Enligt uppgifter ska det tas ut hämnd från denna aktion från Malmö då den misstänkte skytten av A2s bror blir mördad. Amir ska även vara nära originella kärnan av Dödspatrullen när de höll till i Malmö och ska enligt uppgifter lärt dem hur man beter sig för att hålla sig undan från fiender och liknande. 21 juni 2018. 3 dagar efter trippelmordet så kommer en hämnd. Skottlossningen inträffade vid 22:10 vid Lindängsplan. 2 maskerade gärningsmän på moped dyker upp och avlossar flera skott mot en bil. Offret förs till sjukhus med en privat bil men avlider av sina skador. Offret är Ax, 24-åriga farbror. Ax pappa och offrets storebror var ledare för Wolfpack och han blev mördad 2011. Ihjälskjuten vid det så kallade taximordet som var starten på taxikriget. Juli 2018. Förmiddagen den 3 juli 2018 kontaktade Sam, en 24-årig man, och bad honom att åka till en adress i Malmö tillsammans med hans 29-åriga vän. På platsen stod Sam och hans vän som senare satte sig i 24-åringens bil och visade vägen till en parkeringsplats i Nydala. När de kom fram och klev ur bilen möttes det av 2 ytterligare vänner till Sam, men allt var en fälla. På parkeringsplatsen tog Sam plötsligt fram en pistol och männen tvingades in i en park ett 50-tal meter bort. Sam höll i vapnet och avlossade först flera skott mot 24-åringen. 4 kulor träffade honom i ryggen, en i axeln. 24-åringen dog direkt av sina skador. Därefter vände sig Sam mot 29-åringen och började skjuta igen. Ett skott träffade 29-åringen i låret, ett i underbenet, ett i säteshalvan och ett på tummen. Senare riktades pistolen mot hans huvud, men då var de 9 patronerna slut, vilket blev 29-åringens räddning. Han överlevde mordförsöket och pekade ut Sam som skytten. Sam fälldes för mordet och mordförsöket och fick livstidsfängelse. Hans 3 vänner friades. 16 juli 2018. En beväpnad man på moped kommer in till Rosengård och von Rosensväg. Saki först skjuts med 2 skott som fäller honom till marken. Efter det har skytten kört fram sin moped och avslutat på närmare avstånd med 2 ytterligare skott. Av allt att döma har det sista skottet som träffade honom i bakhuvudet varit direkt dödande. Saki satt häktad för kidnappningen av Dannys lillebror men släpptes senare. En Gävlebo, Samir, grips i oktober 2018 på Kista galleria av insatsstyrkan. Åklagaren menar att Gävlemannen var i Malmö för att utföra mordet på beställning. Mordet har föregåtts av noggrann planering och är en ren avrättning. Med tanke på att Gävlebon helt saknar koppling till Malmöområdet och också till den mördade personen så anses han vara en inhyrd torped.
Mördaren fick 12,5 års fängelse av tingsrätten och inte 18 år för han endast var 20 år gammal när han begick mordet. Ytterligare en man, rapparen Bärs, döms till 4 års fängelse för medhjälp till mord av tingsrätten eftersom han försåg Gävlebon med den moped som användes vid mordet. Senare 2020 friar hovrätten Bärs helt. Straffet på 12,5 års fängelse för skytten Samir vid mordet fastställs däremot av hovrätten. –26 augusti 2019. Det var den 26 augusti 2019 som den 31-åriga småbarnsmamman och läkaren Carolina Kim var på väg med sin man Niffe och deras bebis till barnmorskan när hon sköts till döds på Sergels väg i stadsdelen Ribersborg i Malmö. Hon höll sin bebis i famnen när skotten föll. Barnet föll till marken och skadades lindrigt. Måltavlan var hennes man Niffe som kopplas till Danne Jude, men av oklar anledning vände sig skytten mot Carolina Kim istället. Flera personer blev vittne till skjutningen och en boende lyckades filma skytten när denne sprang från platsen. I januari 2020 blev en 22-åring häktad för mordet, men häktningen hävdes i augusti. –31 oktober 2019. Vid 22-tiden på en torsdagskväll larmades polisen om en skottlossning på Högaholm i Malmö. 2 bilar står mot varandra i samma körfält. En man i helt svart klädsel lutade sitt automatvapen mot ett biltak och sköt mot den andra bilen. Efteråt hoppade gärningsmannen in i en svart bil av mindre modell som ögonvittnet tror kördes av någon annan. Den 28-åriga bankiren låg skadad bredvid en bil och hans liv kunde inte räddas. Den mördade åringen ansågs vara bankir åt Amir Mekki. De har blivit kontrollerade av polis tillsammans under bilfärder och utlandsresor vid ett flertal tillfällen. –24 december 2019. På julafton blir 36-åriga Flamur, tidigare bosatt i Malmö, ihjälskjuten utanför sitt hem i London inför sin familj. När mannen kommer hem till sitt hus i Battersea med sin familj så håller de båda i handen med sin 2-åriga son som går emellan paret, och då dyker Anis upp och skjuter minst 8-10 skott mot Flamur. Han blir träffad av flera skott, bland annat i bakhuvudet, och medan han ligger i en stor blodpöl så skriker hans fru på hjälp. Han förklaras död på plats. Skytten köpte kläder på Bauhaus i Malmö för att kamouflera sig inför morduppdraget i London julen 2019. Dagarna före dödsskjutningen spanade Anis vid offrets bostad i lyxiga Londonstadsdelen Battersea, förklädd till renhållningsarbetare och iförd latexmask. Det visar polisens omfattande genomgång av övervakningskameror. 24-åriga Anis, som är svensk och tunisisk medborgare, förnekade brottet och sa att han var i London för att Netflix and chill med en tjej. Han blir av en domstol i London dömd till livstidsfängelse med möjlighet till villkorlig frigivning efter 35 år. Ytterligare 4 män dömdes för sin inblandning. Anis är kopplad till Amir Mekki. Enligt polisen den 10 mars 2020 i Tyringe ska Niffe med andra män försökt att mörda Musti tillhörande Amir Mekki-sidan. Första skottet från geväret missade och den andra fastnade i vapnet, så mordförsöket fick avbrytas när vapnet klickade. 4 män åtalades. Den 22 mars 2020 vid 11-tiden på söndagskvällen är det skottlossning på Västra Hindbyvägen vid Almtorget i södra Malmö. 19-åriga Romario ska ha skjutits med flera skott och avlider av sina skador. Romario ses ofta och jobbar med Krokodil, som är i alliansen med Danne J, så Amir Mekki-sidan anses ligga bakom mordet.
5 maj 2020 släpps Ax från häktet och den 9 maj 2020 på köpcentret Emporia i Malmö stöter de två olika grupperingarna på varandra i en affär. Ax-sidan som kopplas till Danny Jude och andra sidan till Amir Mekki. Det blir bråk där Ax slår en av männen i den andra gruppen. Det blir tumult och Ax vill fortsätta attackera den andra gruppen och springer emot dem. De flesta har beväpnat sig med knivar från olika ställen i köpcentrumet. Men situationen hinner inte eskalera mer och båda grupperna lämnar platsen. Ax har för övrigt blivit väldigt uppmärksammad när han 2015 i Tallhöjden i Norra Hammar, bara 16 år gammal, blev skjuten i huvudet, nacken och handen av en Magnum 357 efter en konflikt med krokodilerna. Hans vän, en 17-åring, dör, men Ax, 16 år, överlever mirakulöst både skott och stickskador och ringer 112. Däremot så tror inte 112-operatören 16-åringen när han säger att han blivit skjuten i huvudet, nacken och handen. 22 maj 2020 så är Danny Jude på Best Western-hotellet i Ängelholm. Från övervakningskamerorna framgår det att klockan 20:45 kommer Danny Jude och åker ner med hissen och går till hotellets restaurang. Av en ren slump kommer han nära Salle, Amir Mekkis högra handsbord, och Salles fru reagerar på Danny och uppmärksammar Salle om Dannys närvaro. Han tar sig snabbt därifrån och meddelar folk att han vill att någon snabbt ska sätta GPS på Salles bil så de kan spåra och döda honom. Men det blir ingenting utav det, men han åtalas för detta. 4 juni 2020, efter då 23-åriga Amir Mekki som är dansk medborgare har varit på flykt sedan 2018 efter varit misstänkt för flera sprängningar och mord på den spanska solkusten, grips han i Dubai. Han var endast 20 år när han etablerade sig på Costa del Sol. Men hans gäng tillskrevs redan vid det laget minst 17 dåd i Sverige. Spansk polis och Interpol hävdar att Amir är ledare för det kriminella gänget som i spansk media kallas Los Suecos, svenskarna. Han är misstänkt för mord, narkotikabrott och penningtvätt. Amir ska hålla till i Spanien, Marocko, Thailand och slutligen Dubai. Det finns planer på att mörda Amir Mekki medan han sitter häktad i fängelset i Spanien. Förfrågningen går ut till spanska kontakter om det är möjligt att få han mördad i fängelset och hur mycket det skulle kosta. Det finns också en idé att kidnappa Amirs pappa och lägga hans huvud på Stortorget med ett grishuvud bredvid. Ett klart meddelande till Amir Mekki, för det är det han har på sig sagt om Danny inte betalade lösensumman när hans lillebror kidnappades. 3 av 6 åtalade medlemmar i det gäng som kallas Los Suecos döms till mer än 30 års fängelse vardera för sprängningar och utpressningar. Alla de dömda, såväl som de 3 övriga personer som är åtalade, kommer från Malmö. De 3 som är åtalade men ännu inte dömda är Amir Mekki, Pappo och Fakri, bror till Amir Mekki. Dessa 3 är åtalade för mord. Den 19 augusti 2020 häktas den idag 39-åriga gamla Danny Jude på sannolika skäl misstänkt för förberedelse till mord på en person i Ängelholm, Salle. Polisen fick upp ögonen för de planerade morden genom den internationella polisinsatsen som lyckades knäcka det krypterade telefonnätverket Encrochat. Danny blev häktad med ytterligare 2 män som häktades för sin inblandning i samma planerade mord på Salle. Han ska tidigare ha bott i Spanien en längre tid och Salle som skulle mördas var väldigt nära med Amir Mekki och hans bakir som mördades. Förutom misstankar om mordplaner pekas också Danny ut som en av Sveriges största organisatörer av smuggling av narkotika från Spanien och Colombia till Sverige. Danny har dock innan detta aldrig fällts för några grövre brott, även om han har figurerat i flera utredningar och länge misstänks vara en ledande kriminell i Malmö. Han döms till 5 års fängelse för narkotikasmuggling i Göteborg. Därför när han senare fälls för förberedelse till mord så får han endast ett fängelsestraff på 1 år och 6 månader som inte läggs på det straffet han redan avtjänar. Amir Mekki sitter fortfarande häktad i Spanien i väntan på rättegång. Hans bror ska enligt uppgifter ha betalat borgen och väntar på rättegången på fri fot men utan sitt pass.
Med detta sagt, så oavsett om Amir och övriga fälls, så kan bara framtiden utvisa om detta krig verkligen är över. Hela historien om Sveriges kanske första riktiga förortskrig ska ha börjat i Malmö på valborgsmässoafton 2008. Det var i Sydsvenskan 2008 som grupperingarna började benämnas så. Bokstäverna är tagna från efternamnen till de utpekade ledargestalterna. Bröderna Mirtes och Mirza som står på ena sidan var då 22 respektive 25 år gamla. På andra sidan finns bröderna Valli och Mev, båda ett år yngre än M-bröderna. Under den består deras respektive grupper av 20-talet män i åldrarna 20-30 år. K-falangen inrymmer flera med albanskt ursprung och M-falangen flera bosnier och serber. Men grupperna har rötter från allt ifrån Bulgarien via Mellanöstern till Kina. Men gruppernas viktigaste ursprung är Malmö. De två brödraparen M och K pekas av polis ut som ledare och de uppträder som ledare när polisen träffar dem. Men nyckelpersoner i gängkriget då och under det kommande året är det tredje brödraparet, Ashkan och Amin. En av de cirka 2000 besökarna på slakthuset på valborgsnatten är K-lierade Ashkan. Han är vid det här laget en 23-årig man uppvuxen i Malmö med skilda föräldrar och den 2 år yngre brodern Amin. Han är också en av Sveriges farligaste män. Medan Ashkan och Amin redan är inne på nattklubben kommer Mirza och Mirtes in. De styr kokainhandeln i Malmö sedan länge. Väl där inne stöter de på Ashkan och Amin. Under ytan finns det en mycket lång rivalitet grundad i till synes vanliga ungdomsbråk, mindre slagsmål och hotelser under flera år som mynnade ut i regelrätt fiendeskap mellan brödraparen. Mirtes tar någon form av kroppskontakt med Amin. Mirtes hälsade genom att lägga sin hand på Amins bröst, säger en av Mirtes vänner, medan andra hävdar att han slog till Amin i bröstet eller drog honom med armen för att demonstrera övertag, eller knuffade bort honom, la sina 95 kilo bakom och tryckte undan den 20 kilo lättare Amin. Även storebröderna Mirza och Ashkan blandar sig in i bråket. De inblandade skriker och hotar, delar möjligen ut slag. Vakter och poliser rusar till. De leds bort från slakthuset åt olika håll innan det hinner eskalera mera. Alla hade väntat på att det skulle smälla mellan oss, förr eller senare, säger en av dem som var med. 21 juni 2008, 7 veckor efter valborgsmässoafton, så larmades polisen vid 3:30 på lördagsmorgonen. Skott ska avlossas på Botildenborgsvägen i Malmö. Valli, ledaren för K-falangen, hinner inte kliva ur bilen som han håller på att parkera intill Persborgstorget i Rosengårds utkant. En väntande skytt tömmer ett helt pistolmagasin mot honom. Valli genomborras av minst 7 skott och hade livshotande skador. Han hade skjutits i både benen, ena armen och i buken. Någon gärningsman har aldrig gripits. Vid den här tiden är Valli och Ashkan nära sammankopplade. Enligt uppgifter är Ashkan Vallis muskler. Därmed är Valli också ansvarig för Ashkans handlingar, även vid ett krogbråk enligt logiken i den undre världen. Bröderna M hämtas av polisen och frågas ut om händelsen. En av deras närmaste vänner är huvudmisstänkt för mordförsöket, men misstankarna är så lösa att han inte ens förhörs. Polisen förstår att ett krig har brutit ut och startar en operation för att hindra gängen från att stöta samman. Det går så där. Några veckor senare, den 19 augusti 2008, strax före klockan 12 på natten mellan tisdag och onsdag i Malmö kring M-falangens kärnområde Söderkulla, så besköts en silverfärgad Mercedes i trakterna kring Tornfalksgatan och Ormvråksgatan. Polisen på plats konstaterade att en silverfärgad Mercedes beskjutits med ett flertal skott utan att någon i bilen skadats. Enligt vittnesuppgifter har en moped och skotermodell som framförts av en person med hjälm sätts i samband med skottlossningen. Bröderna M satt i bilen ihop med 2 kamrater. Den 21 augusti, strax före klockan 3 natten till torsdagen, inträffade en explosion utanför krogen och bar på Mårtenstorget i Lund. Ingen människa skadades, men alla restaurangens fönster gick sönder. Bröderna M driver stället via en bulvan. 2 dagar senare märker Ashkan från K-falangen att en motorcykel cirkulerar utanför hans lägenhet på Agnesfridsvägen. Han lämnar stället ihop med flickvännen. Strax därefter
Vid 12:30 på natten kastar någon en handgranat upp mot hans fönster. Inga personer skadades vid explosionen. Den 28 augusti strax efter klockan 19 på torsdagskvällen möts 2 bilar på en parkeringsplats i Söderkulla i Malmö och skottlossning bryter ut. Enligt ett vittne började personerna i de 2 bilarna gräla. Sedan avlossades minst 13 skott. Ett vittne säger att han ser en man stå på parkeringen och skjuta mot en bil. Ett annat vittne talar om skottlossning från 2 håll. Polisen utesluter inte att båda sidor har varit beväpnade. I en blå Golf som flyr från platsen sitter en av bröderna M. Några timmar senare hittas en bil som polisen stoppade i början av kvällen innan skottlossningen. Nu är bilen full av skotthål och på boendeparkeringen på Ormvråksgatan ligger rikligt med tomhylsor. Ingen blir skadad, men 2 skott går även in i Fositorps vårdcentral. Spåren efter skytten slutar med en uppbränd bil och beskjutna vittnen som säger till polisen att de inte sett något. Senare pekar gängmedlemmar ut Ashkan. De som slåss är unga män som byggt sina nätverk på egen hand, hämtat både motiv och manskap ur sina egna erfarenheter, miljöer och vänkretsar. Kompisgäng där flera redan som tonåringar i början av 00-talet dömdes ut av polisen som obotligt kriminella och ur vilka framtidens makthavare i Malmös undervärld kommer. Ashkans lillebror Amin sticker inte ut bland Malmös kriminella. När kriget bryter ut 2008 ser han ut som vilken 20-åring som helst. Har inga överdrivna muskler, tatueringar eller smycken. Storebrodern Ashkan däremot har redan vid den ödesdigra valborgsnatten en kriminell meritlista som gör att han kvalar in på listan över Sveriges farligaste män. I november 2007 exploderar en bomb i ett radhusområde i Trollhättan. Där bor åklagare Barbro Jönsson som drivit en hård linje mot de gängkriminella, framförallt brödraskapet. Det ska visa sig ett drygt år senare att det är Ashkan som ligger bakom bomben. M-falangen är känd av polisen sedan länge. Pappan Nalle beskrivs av gängpoliser som ett av de 2 isbergen inom den organiserade brottsligheten i Malmö vid den tidpunkten, jämte gudfadern Petko, mördad sommaren 2005. Redan 2002 hade en av Malmöpolisens informatörer pekat ut Mirza som stor i kokainsvängen, men han dömdes bara för ett innehav på 9 gram i familjens hem. Några flera narkotikabrott, häleri och bedrägeri, men tyngre än så är inte bröderna M's brottsregister. Ändå leder de en tydlig gruppering av barndomskamrater från södra Malmö, främst området Söderkulla. Gänget har svetsats samman av en stegrande brottskarriär och flera våldsamma händelser, varav den främsta är ett mord 2006. En i gänget, Elvis, sköts till döds på Gustav Adolfs torg i Malmö efter en sammanstötning med en annan ung man. De stämde träff utanför Burger King och Elvis kom dit med ett knogjärn. Han dog med en kula i ryggraden. Upptakten till den dödsskjutningen liknar det som hände innanför entrén till slakthuset på valborgsmässoafton 2008. Efter den 4 månader långa våldskavalkaden som nattklubbsbråket utlöste går kriget plötsligt hösten 2008 in i ett lugnare skede. Inga attentat klaras upp, men polisens insatser ser ut att bära frukt. Flera gängmän försvinner från gatorna. Wally åker in för att avtjäna ett 4 månaders fängelsestraff för en tidigare krogmisshandel. Under vintern åker Ashkan i K-falangen fast för att troligtvis på uppdrag av brödraskapet ha placerat bomben vid åklagarens hem i Trollhättan. Och lillebrodern i M-falangen, Mirtes, sitter under våren inlåst i Tyskland, misstänkt för en skottlossning i Serbien. Men konflikten är inte löst. Det tycks vara tur att polisen har åtminstone Mirtes i förvar. Svenska polisen får honom utlämnad för förhör kring en kontokortshärva, men den 12 augusti släpps han fri i väntan på rättegång. En som hela tiden är på fri fot är Ashkans lillebror Amin. Mitt under den brinnande konflikten skaffar han sig en andrahandslägenhet i fiendeland, Söderkulla Lindängen. Det får polisen spekulera i om han snarare är en iskall lönnmördare istället för en pressad gängman. 14 augusti 2009. På kvällen den 14 augusti 2009 har Mirtes hämtat en Volvo 850 och styr in Volvon till bensinmacken i korsningen. På trottoaren står en ensam man med en pistol, Amin. Han får ögonkontakt med Mirtes som stannar sin bil med kopplingen nedtryckt
och växel i. Han rullar troligen ner passagerarrutan fram. Det går inte säkert att säga om männen pratar med varandra. Men plötsligt bryts fredagslunken i Söderkullområdet av skottlossning. Amin skjuter flera kulor mot Mirtes. De träffar i axeln och huvudet. Amin går runt bilen, misslyckas med att få upp förardörren, skjuter igen och får sedan upp dörren. Han drar ut Mirtes på gatan. Sätter ytterligare ett par kulor i honom. Amin lämnar den döende Mirtes blödande på asfalten. Släpper pistolen in till kroppen. Hoppar in i Volvon och drar iväg. Mirtes avlider på platsen. Brodern och resten av M-falangen startar en egen mordutredning med hårda metoder. Ett tänkbart vittne förs bort och misshandlas. Bostaden till en tänkbar gärningsman beskjuts. Och en taxichaufför som M-falangen tror kan ha sett något får hembesök av beväpnade gängmedlemmar. Men till Amin hinner polisen först med hjälp av DNA-registret. Han har lämnat blodspår på ratten till flyktbilen som han övergav strax utanför Malmö. Blodet kan komma från skador på vänsterhanden från när han sköt eller från hans försök att få upp dörren med den krossade rutan. Av någon anledning erkänner Amin vid ett av de första förhören genom att rita en skiss över hur han agerade. Men i övrigt håller han tyst. Inga kommentarer är svaret under månader av förhörsförsök. I en beslagtagen chattlogg mellan M-falangens Nermin och Wallis storebror Mev svär sig K-falangen fri. Det var inte ett beställningsmord. Inte en hämnd för mordförsöken mot Walli året innan. Det var bara en ensam galningsverk. Ashkans bror Amin dömdes för sin del för mordet på Mirtes i augusti 2009. Han dömdes till 15 års fängelse i en rättegång i tingsrätten 2010. Ett straff som höjdes med 3 år i hovrätten. K-falangen är förstås medveten om att fienderna knappast kommer invänta den ordinarie rättvisans gång. Med bröderna Ashkan och Amin inlåsta så blir hotbilden mot bröderna i K-falangen. Enligt uppgifter drar sig Walli och hans närmaste från att lämna Rosengård under hösten och vintern 2009. Och gör de det är det i skottsäkra västar och med en mindre livvaktstyrka runt ledaren. Men även Walli hamnar på anstalt för att avtjäna tidigare straff för vapenbrott. Kvar ute blir hans äldre bror Mev. Men natten mot den 31 januari 2010 ger sig Mev och K-falangen sig ut för att festa och Mev har inte skottsäkra västen på sig. Slakthuset har nu lagt ner sin nattklubb sedan 1,5 år efter alla gängkonfrontationer och bombhot. En gängmedlem längre ner i hierarkin kör K-falangen till Stortorget där 2 går vidare till klubben Etage, men Mev ska chauffören köra hem. Men i denna 9 grader kalla januarinatt körde även Mirza runt med en några år yngre gängkamrat Sad. Detta enligt polisens misstankar baserat på uppgifter från chauffören. Enligt chauffören får Mev plötsligt syn på Mirza med sällskap. Ekipagen förföljer varandra inne på Stortorgets parkering. Eftersom parkeringsplatsen är formad som en ögla hamnar de 2 fordonen efter några sekunder plötsligt mitt emot varandra mellan raderna av parkerade bilar. Mev vill ut fram till Mirza, inte för att attackera enligt chauffören. Han berättar för polisen att Mev just reflekterat över att det finns poliser en bit bort på torget och att det därmed är ofarligt att verbalt konfrontera fienden. Men Mev har en pistol på sig. Kanske är det den som chauffören pekat ut som Sad ser när Mev stegar fram mot deras fordon. Mannen i bilen drar sin pistol och skjuter ut genom sidofönstret. Först mot Mev, sedan när deras fordon börjar rulla igen mot K-chauffören som avvaktat en bit bakom sin egen bil. En kula går genom skärmen på chaufförens keps. Framför honom när M-falangen flytt på parkeringen ligger Mev. En tillrusande väktare och 2 polismän gör hjärt-lungräddning i flera minuter i väntan på ambulans, men de lyckas inte rädda hans liv. Bara chaufförens uppgifter finns om exakt vad som hände, men det räcker för att få de 2 utpekade häktade. Polisen tror än idag på chauffören, men det räcker inte för åtal. Samtidigt som Mev sköts ihjäl satt pappan Berat häktad som misstänkt för mordet på Petrit natten till den 6 december 2009. Ett mord som ibland brukar kallas gångtunnelmordet. Även Mev och pappans fru satt häktad en tid för misstanke om inblandning i mordet. Berat hade tidigare under mordkvällen varit i bråk med offret och flydde utomlands efter mordet. Bevisen mot honom höll dock inte och det blev aldrig något åtal. Då 24-åriga Nermin, andra man från M-falangen,
hade dömts i oktober 2009 till 18 månaders fängelse för bland annat grovt vapenbrott och olaga hot. Han släpptes från fängelset i mars 2010. Den 17 april 2010 sköts Nermin ner på en parkeringsplats i stadsdelen Söderkulla. Han hade väst på sig och enligt polisen avlossades 7 eller 8 skott. 2 kulor träffade 24-åringen, en i armen och en i buken. I närheten bor personer från den andra sidan av ett rivaliserande gäng. Efter operationen beskrevs hans tillstånd som stabilt och han överlever attacken. Gärningsmannen eller gärningsmännen tros ha flytt i en mörk bil av kombimodell. Bland annat en cyklist som kan ha bevittnat skottdramat och personerna i en mindre ljus bil som var nära att krocka med flyktbilen. Besnik från Helsingborg som är nära K-falangen samt väldigt nära vän med Ashkan är misstänkt och utpekat skytt av Nermin. Den 5 september 2010 upplevde pappa Berat och sonen Valli i K-falangen att de riskerade att bli angripna av en man som ringde på deras dörr. De slog och sköt mannen som dock skottskadad i båda benen lyckades ta sig till sjukhus. Mannen var bulgar eller ryss men identiteten gick aldrig att fastställa. En del tyder på att han faktiskt var en inhyrd kontraktsmördare som var på jakt efter Valli och eller Berat. De två dömdes aldrig för skotten mot besökaren som ansågs vara i nödvärn, men de dömdes däremot för vapenbrott. Valli till 10 månader och då ingick också ett vapenbrott från 2006 och Berat till 1 år och 2 månader för grovt vapenbrott och narkotikabrott. En tidning träffade M-falangens kärna på Café Barista under den här tiden. Han och ständiga följeslagare Nermin är på plats några minuter innan mötet. Albanerna har inte med det här att göra, säger Mirza med direkt hänvisning till K-falangen. Istället är fienden det tredje brödraparet och mördaren Amins 18 år i fängelse räcker inte. Ashkan, storebrodern, ses som huvudfienden. M-männen har tagit reda på när han tidigare släpps ur fängelset. September 2012. Mirza får frågan: vad händer när Ashkan kommer ut? Det får vi se. Det sägs att du vill ha hans huvud på ett fat. Jag har inget att säga, det kan du skriva. Inga kommentarer. Inte heller Ashkan vill bemöta något. Tidningen skriver brev till honom på Tidaholmsanstaltens säkerhetsavdelning. Några korta ord kommer tillbaka. Jag har inga kommentarer. M-falangen har möten med en annan gruppering i Malmös undre värld, Brödraskapet. Temat för samtalen, Ashkan. M-folket vill att brödraskapet ska ta sin hand ifrån honom. Efter sommaren 2011 ska Ashkan ha tröttnat på brödraskapet. Efter en incident inne på Tidaholmsanstalten får han inte stöd av andra i gänget och väljer att kliva av. 2013 dömdes Valli återigen till fängelse, nu för grovt vapenbrott efter att ha gripits av poliser sent en kväll med en Glock 17 laddad med 13 patroner. 9 stycken var så kallade hålspetspatroner som expanderar när den träffar målet. En sådan patron orsakar mycket allvarliga skador och trasar sönder kroppsdelar. Han dömdes samtidigt för narkotikabrott. När han greps hade han också 55 000 kronor på sig. 24 juni 2013. Sami Skitch från Helsingborg och Adolfsbergsnätverket som är nära M-falangen blir beskjuten av Besnik och en annan man när han spelar fotboll med minst 14 skott. Sami skjuter tillbaka. Ingen blir skadad. 13 november 2013. Klockan 01.19 onsdagen den 13 november 2013 inkom det första av flera samtal till polisens ledningscentral med anledning av skottlossning på Sadelmakaregatan i Helsingborg. Polis och ambulans anlände kort därpå och där anträffades 26-åriga Besnik liggande skottskadad på marken utanför ingången till Sadelmakaregatan 2. Besnik fördes med ambulans till Helsingborgs lasarett där han kort efter anländandet dödsförklarades. Nermin och eller Sami Skitch anses ligga bakom. Efter ett avtjänat fängelsestraff så befinner sig Ashkan i början av 2014 i Umeå under en ny identitet. Efter ett våldsamt bråk med kniv och yxa så återvänder han till Malmö. I augusti 2014 utsätts Ashkan för ett mordförsök på motorvägen mellan Lund och Malmö. Vid tillfället körde han en silverfärgad bil som hittades övergiven och sönderskjuten på vägen.
Mordförsöket inträffar på 5-årsdagen efter hans bror skjutit ihjäl Mirtes i M-falangen. Vid attacken användes 2 vapen. Ett hittades i ett vattendrag i Östergötland, men det andra vapnet används vid ytterligare en rad skjutningar. En automatpistol av modellen CZ-99. Den 31 januari 2015, ungefär klockan 17:45, befann sig Ashkan i restaurangen Go-Go Grill och Green i Malmö. När hon var inne på snabbmatsrestaurangen vid en av köpcentrets Mobilias norra parkeringsplatser så kom 2 maskerade män in och öppnade eld mot honom. Männen jagade under fortsatt skottlossning ut Ashkan ur lokalen. Han sprang för sitt liv ut på parkeringsplatsen där vittnen såg honom träffas av flera kulor. De 2 skyttarna blev upplockade av en mörk BMW som lämnade platsen i hög hastighet. Ashkan har skottsäker väst på sig när han sköts på parkeringen, men han avlider av skadorna. Han har då under lång tid levt med ett pris på sitt huvud, 1 miljon kronor. För mordet på Ashkan greps 2 personer i oktober 2015. En 25-åring som tillhör M-falangens inre krets kallad Rolex-mannen, nära vän med Sami Skitz i Helsingborg, och en yngre man som också misstänktes för mordet på en man i en lägenhet på Dalslandsgatan i september samma år. Medmisstänkt för det mordet var en man som ingår i M-falangen. 25-åringen var för sin del dömd för mordförsök efter skjutning på Baltasarsgatan i Malmö i januari natt 2012. Polisen konstaterar att M-falangens ledare Mirza lämnat landet någon gång under natten efter mordet på Ashkan. Han har ännu inte återvänt till Sverige. Nermin sitter vid det tillfället häktad för grovt vapenbrott. Han hade gripits på Espresso House 2 dagar tidigare då han i sin jackficka har en 9 mm pistol med 15 skarpa patroner i magasinet. Den 25 oktober 2015 dömdes han i tingsrätten till fängelse i 1 år och 2 månader för detta brott, men domen överklagades. Senare på våren 2015 blev Nermin nedslagen inne på ett ställe i Folkets park i Malmö. Bakom överfallet på honom är ett gäng killar från stadsdelen Seved. En av dem var en i kriminella sammanhang välkänd då 22-åring nära till Ashkan. Enligt uppgifter slås Nermin medvetslös. Den 13 juni 2015 kommer minst en person i en RS6 med en AK47 och skjuter på Rasmusgatan i Seved. 4 personer blev skjutna och minst en av dem var med på överfallet på Nermin. Den som misstänktes för skjutningen var just Nermin. Han kunde dock inte bindas till brottet. I september 2015 åkte då 27-åriga Valli fast misstänkt för drograttfylleri vid en trafikkontroll i Malmö. När polisen gjorde husrannsakan i hans hem, där han bor med bland annat sin då 55-åriga pappa Berat, hittas en automatpistol och ammunition. Både fadern och sonen blev därefter misstänkta och är häktade för vapenbrott. Den 29 februari 2016, runt 01:30 på natten, sköts Nermin ihjäl på Munkhättegatan i Lindängen sittandes i en svart Mercedes. En fälla hade gillrats av personer som tidigare samarbetat med Nermin i M-falangen och Nermin ska ha skjutits uppemot 30 gånger av upp till 5 personer. I oktober 2016 greps 3 personer som misstänkta för mordet på Nermin. Ett par av de här personerna ska också ha kopplingar till mordet på Ashkan. Många ansåg att falangkriget var över när Ashkan mördades. Men denna konflikt var en av, om inte det första riktigt våldsamma och blodiga förortskriget som la ribban för framtida gängkonflikter med sin råa brutalitet. Warning. Approach with caution. Person thinks he's in a cowboy movie. Så lyder Ashkans Instagram-bio. Han beskrivs vid 2008 ha en kriminell meritlista som gör att han kvalar in på listan över Sveriges farligaste män. 10 april 2005 på söndags eftermiddagen får polisen larm om skottlossning i Örtagårdsparken vid Västra Skrävlinge kyrka utanför Rosengård. När poliser kom fram fann de 5 tomma patronhylsor och en kniv. En man dök senare upp på ortopediska kliniken i Malmö med skottskador i benet. Han berättade att han hade blivit beskjuten utan anledning när han joggade förbi parken. Polisen rubricerar skjutandet som mordförsök
och tror inte på offrets historia om att skotten avlossades utan anledning. Ashkan är då 21 år gammal, redan medlem i brödraskapet Wolfpack, och han åker fast för att ha skjutit den jämnåriga mannen och sätts i fängelse till januari 2007. En månad efter han har muckat från fängelset häktas han igen, misstänkt för mord. 27 januari 2007 på brödraskapets fest på Ångpannegatan på Hisingen i Göteborg. Ett kalas som slutar med att en av männen på festen knivmördas. Offret, Håkan, var en 35-årig trebarnspappa och tatuerare. Offret befann sig på fest i Göteborg hos det kriminella gänget Brödraskapet när han gjorde misstaget att kritisera någons tatuering. Det blev inledningen till en sällsynt brutal dödsmisshandel med både kniv och kofot. Efteråt dumpades Håkans kropp utanför lokalen på Ångpannegatan, där han hittades senare i en stor blodpöl. 2 män dömdes i tingsrätten för mordet på Håkan till vardera 10 års fängelse. Den ena för att ha hållit i kofoten som slogs mot Håkans huvud, den andra för att ha hållit i den kniv som Håkan stacks med. Mannen som höll i kofoten överlämnades till rättspsykiatrisk vård. Ashkan, som från början erkände att han höll i kniven, blev dömd i tingsrätten och fick 10 år för vad som ansågs vara mord. Ashkan överklagade till hovrätten och efter förhandlingen i hovrätten släpptes han dock och Ashkan friades helt av hovrätten. Natten till 19 juli 2007 kastar 23-åriga Ashkan ut från klubben Etage på Stortorget i Malmö tillsammans med en annan man runt 2-tiden. Vid 03.30-tiden kom förövarna körande på en moped, båda svartklädda och med svarta hjälmar. En är beväpnad med ett automatvapen och skjuter minst 3 skott mot nattklubben. En vakt befann sig utanför entrén, men han blev inte träffad. Vakten var just då ensam utanför dörren. Ovanför entrén där vakterna står och tar emot gästerna syntes tydligt 2 kulhål i fasaden. Ashkan häktas men släpps i brist på bevis. Därutöver döms han för åtskilliga fall av ringa narkotikabrott, trafikbrott och bedrägerier med kapade kontkort. Han döms för krogslagsmål och för innehav av en k-pist, hagelbössa, stubintråd och tändhattar. Han är då bara 23 år gammal. 20 november 2007, tidigt på morgonen, exploderar en bomb i ett radhusområde i Trollhättan. Ingen person kom till skada, men det blev stora materiella skador. I huset bor åklagare Barbro Jönsson som drivit en hård linje mot de gängkriminella, framförallt brödraskapet Wolfpack, och bomben ska vara ett tydligt meddelande och hot mot åklagaren. Malmö, valborgsmässoafton 2008, nattklubben Slakthuset. Ashkan är vid det här laget en 23-årig man uppvuxen i Malmö med skilda föräldrar och den 2 år yngre brodern Amin är med honom på nattklubben. Ett annat högprofilerat brödrapar i Malmös yngre värld, Mirza och Mirte, som styr kokainhandeln i Malmö sedan länge, kommer in. Väl där inne stöter de på Ashkan och Amin. Det blir tjafs mellan de 2 yngre bröderna och även storebröderna Mirza och Ashkan blandar sig in i det uppseglade bråket. De inblandade skriker och hotar, delar möjligen ut slag, vakter och poliser rusar till. Under ytan finns en mycket lång rivalitet grundad i till synes vanliga ungdomsbråk, mindre slagsmål och hotelser under flera år som mynnade ut i en regelrätt fiendeskap mellan brödraparen. Vid den här tiden är Valli och Ashkan nära sammankopplade. Valli är ledaren för den så kallade K-falangen i Malmö, misstänks ha försett Ashkan med vapen vid ett tidigare tillfälle och flera uppgifter säger att Ashkan är Vallis muskler. 7 veckor efter bråket på Valborg blir Valli skjuten av en väntande skytt som tömmer ett helt pistolmagasin mot honom. Valli genomborras av minst 7 skott men överlever attacken. 23 augusti 2008. På Ashkans 24 födelsedag märker han att en motorcykel cirkulerar utanför hans lägenhet på Agnesfridsvägen. Han lämnar stället ihop med flickvännen. Strax därefter kastar någon en handgranat upp mot hans fönster. En handgranat som nära på tog livet av en äldre kvinnlig granne då granaten briserade vid fasaden nära hennes lägenhet. 28 augusti 2008 utbyter skottlossning på Söderkulla efter 2 bilar jagat varandra, som ett vittne säger. Någon bränner av minst 10 skott mot en bil full av M-falangens män. Ingen träffas, men 2 kulor går bland annat in i en närliggande vårdcentral. Åren efter skytten slutar med en uppbränd bil och beskjutna vittnen som säger till polisen att de inte har sett något.
Ashkan är skytten. De två brödraparen i M- och K-falangen pekas av polis ut som ledare, men nyckelpersoner i gängkriget då och under kommande år är det tredje brödraparet, Ashkan och Amin. Ashkans lillebror Amin sticker inte ut bland Malmös kriminella. När kriget bryter ut 2008 visar rättshandlingar på en man med depressioner, knarkmissbruk och som flera gånger åkt fast för bedrägerier med kapade kontokort. Under vintern 2008 åker Ashkan i K-falangen fast för att troligtvis på uppdrag av brödraskapet ha placerat bomben vid åklagarens hem i Trollhättan. På fri fot är Ashkans lillebror Amin. Mitt under den brinnande konflikten skaffar han sig en andrahandslägenhet i fiendeland, Söderkulla Lindängen. På kvällen den 14 augusti 2009 styr Mirtes från M-falangen till bensinmacken i korsningen Munkattegatan-Bergljusgatan. På trottoaren står en ensam man med en pistol, Amin. Han får ögonkontakt med Mirtes som stannar i sin bil och rullar troligen ner passagerarrutan fram. Det går inte säkert att säga om männen pratar med varandra. Amin skjuter flera kulor mot Mirtes. De träffar i axeln och huvudet. Bilen hoppar fram och stannar. Amin går runt bilen, misslyckas med att få upp förardörren, skjuter igen och får sedan upp dörren. Han drar ut Mirtes på gatan, sätter ytterligare ett par kulor i honom. Amin lämnar den döende Mirtes blödande på asfalten, släpper pistolen in till honom, hoppar in i Volvon och drar iväg. Amin binds till brottet med hjälp av DNA-registret. Han har lämnat blodspår på ratten till flyktbilen som han övergav strax utanför Malmö. Blodet kan komma från skador på vänsterhanden, från när han sköt eller från hans försök att få upp dörren med den krossade rutan. Av någon anledning erkänner Amin vid ett av de första förhören genom att rita en skiss över hur han agerade, men i övrigt håller han tyst. Inga kommentarer är svaret under månader av förhörsförsök. Att Amin var just vid macken vid just den här tiden har fått spekulationerna att flöda. Visste han att bröderna i en falangen med vänner skulle träffas någonstans i närheten? Var han ute och trålade efter fienden? För allt kan väl inte ha varit en ren tillfällighet. Under rättegången skrattar Amin vid flera tillfällen, vilket inte tas väl från offrets nära och anhöriga, och kaos utbryter i rättssalen. Ashkans bror Amin dömdes för mordet på Mirtes i augusti 2009. Han dömdes till 15 års fängelse i en rättegång i tingsrätten 2010. Ett straff som höjdes med 3 år till 18 år i hovrätten. Ashkan har på sin Facebook då som omslagsbild en bild på mordet på Mirtes som hans bror utförde. Bilden föreställer där den döda kroppen hade legat. Enligt polisen ska Ashkan vid ett tillfälle i en annan stad blivit förrådd av en nära vän som ska överlämna honom till fienderna. Han ska då fastbunden vid en stol slängt sig ut från balkongen för att komma undan, tagit sig fri och samtidigt svurit hem och att han snart kommer tillbaka. Han lever vid tillfället med 1 miljon kronor på sitt huvud. 8 april 2014. Ashkan bodde under ny identitet i slutet av april 2014 i Umeå. Stora delar av åren dessförinnan hade han spenderat i fängelse, dömd för bland annat ett bombattentat mot åklagare Barbro Jönsson i Trollhättan 2007. Den 28 april 2014 träffar Ashkan en före detta till sin dåvarande flickvän. Bråk uppstår och det slutar med att Ashkan hugger den andra mannen med en kniv. Ashkan häktas och misstänks för försök till mord, men frias av en tingsrätt som gör bedömningen att han har agerat i självförsvar. Den 16 juni släpps Ashkan från häktet. Därefter återvänder han till Malmöområdet. Under 2014 blev en 22-årig man svårt skottskadad. Klockan 22.13 på måndagskvällen fick polisen larm om att det skulle ägt rum en skottlossning vid en korsning i Landskrona. Polispatruller skickades till platsen där de anträffade en skottskadad man liggandes på en gräsmatta. I samband med en mindre narkotikatransaktion, hasch, 5 gram, blev en 22-årig man på Stenordsvägen i Landskrona skjuten med flera skott, bland annat i magen. Mannen fördes med svåra skador till lasarettet i Lund. Han får allvarliga skador men överlever attacken. Skytten är Ashkan och han är mycket i Landskrona vid den tiden då hans dåvarande flickvän bor där. 15 augusti 2014.
Ashkan utsätts för ett mordförsök på motorvägen mellan Lund och Malmö. Vid tillfället körde han en silverfärgad bil som hittades övergiven och sönderskjuten på vägen. Vid attacken användes 2 vapen. Ett hittades i ett vattendrag i Östergötland, men det andra vapnet har använts vid ytterligare ett rad skjutningar. Ashkan överlever attacken. 31 januari 2015. Ashkan ska då ha varit skriven i Malmö men hållit till i Lund men också i Landskrona. Vid klockan 17.35 står Ashkan vid kassan på en snabbmatsrestaurang på köpcentrat Mobilia. På övervakningsfilmen från restaurangen syns hur 2 mörkt klädda män kommer in genom en dörr bakom honom. Männen öppnar eld och avlossar flera skott mot Ashkan som bär skottsäker väst. På filmen ses vittnen som förfärat reser sig och springer mot en dörr samtidigt som Ashkan träffas av flera skott. Han springer ut genom en sidodörr mot parkeringsplatsen utanför. De beväpnade männen springer efter och avlossar flera skott mot honom. Männen jagar Ashkan längs med parkeringen framför flera förskräckta lördagshandlare som blir vittnen till dödsjakten. Flera skott träffar bilar och människor tvingas söka skydd i kulregnet. Ashkan springer över parkeringsplatsen svårt skadad efter att ha träffats av flera skott från de jagade männen. Ashkan har träffats i huvudet, ryggen och benen. En bit ner på parkeringsplatsen seglar han ner på marken och dör bakom en parkerad bil. De 2 mördarna flyr efter dådet i en väntande mörk BMW i hög fart längs Per Albin Hanssons väg i riktning mot villaområdet Kulladal. Mördarna kommer undan, men några dagar efter mordet beslagtas en mörk BMW som antas vara flyktbilen. För mordet på Ashkan greps 2 personer i oktober 2015. En då 25-åring som tillhör M-falangens inre krets kallad Rolex-mannen, nära vän med Sami Skitz i Helsingborg, och en yngre man som också misstänktes för mordet på en man i en lägenhet på Dalslandsgatan i september. Medmisstänkt för det mordet var en man som ingår i M-falangen. Likt en efterlyst cowboy med ett stort pris på sitt huvud som Billy the Kid dör Ashkan i ett kulregn. I och med Ashkans död så anses falangkriget i Malmö vara över. Jag har ett problem ni bara kan hjälpa oss med. Prenumerera på kanalen. Såklart att ni ska gilla videon, men vill ni ha flera videos så hjälp oss att prenumerera på kanalen. Tryck på prenumerera-knappen och slå gärna på alla aviseringar. Mordbränder, sprängningar, skjutningar och mord. Under 2018 utspelar sig en rad våldsdåd längs den spanska solkusten Costa del Sol. Bland annat en liga från Malmö pekas ut. La policía española y la sueca han desarticulado una organización internacional de sicarios y han logrado esclarecer 2 homicidios cometidos en Málaga. En la operación se ha detenido a 9 integrantes de la organización, 5 en Málaga y 4 en la localidad sueca de Malmö. Spansk polis beskriver svenskarna och Malmögrupperingen som den värsta gruppen av torpeder som någonsin har skådats. Det rör sig om ett gäng bestående av då främst ungdomar mellan 21 och 26 år från Malmöområdet. Svenskarna visar sig ligga bakom många av de särskilt råa och hänsynslösa våldsdåd som sker längs den spanska solkusten under 2018. Ett av nätverken får namnet Los Suecos, svenskarna, som enligt uppgifter är kopplade till och har ett nära samarbete med Dödsängen, den utpekade ledaren för en drogkartell. Då 41-åriga Dödsängen var internationellt efterlyst som uppdragsgivare i cirka 50 mord på flera håll i Europa. I Nederländerna, Belgien, Spanien och Marocko. Han är nederländsk och marockansk medborgare och har lett ett kriminellt nätverk som tros stå bakom en stor del av kokainimporten till Europa. Enligt spansk polis ska det finnas en klar koppling mellan den nu gripna 41-åringen och Los Suecos. En grupp skånska kriminella som under 2018 tog plats i Spaniens gangsterkrig. 2 mord och 2 sprängdåd kunde under en 4 månaders period knytas till Los Suecos.
En av de som sitter häktade i Spanien är Los Suecos utpekade ledare, nu 25-åriga Amir Mekki, som i Malmös tungt kriminella kretsar har smeknamnet Spöket eller Boxaren. Spansk polis säger att Amir har en nära relation till dödsängeln. De säger att Amir kallar honom för El Patron, chefen, i samtal med sina närmaste vänner, och menar att Amir har träffat dödsängeln under sina resor och tagit emot order. Amir tillsammans med sin bror samt ett annat brödrapar, Hamade och Papo, anses vara huvudkärnan i Los Suecos. I november och december 2018 greps ett stort antal personer ur Los Suecos som misstänkta för inblandning i ett antal mord och sprängdåd i Spanien. Några greps i Malmö den 28 november medan andra greps i Spanien. Amir greps under sommaren 2020 i Dubai efter att ha varit internationellt efterlyst och sitter numera häktad i Spanien i väntan på rättegång. Los Suecos gruppering har av olika myndigheter och länder kopplats till uppemot 19 mord. Nu 25-åriga Amir har tidigare misstänkts för flera mord i Malmö, men har även varit inblandad i en blodig konflikt med en grupp kriminella i Malmö kopplade till Danny J och allierade kallade Alliansen, vars uttalade mål var att slå ut kretsen kring Amir, Los Suecos och att döda honom. Amir var måltavlan för ett mordförsök som blev ett trippelmord i form av en skjutning utanför internetcaféet Galaxy sommaren 2018 där 3 av hans kamrater dog, bland annat 2 bröder. Amir själv träffades endast i benet och överlevde. Vill du veta mer om denna konflikt, kolla på vår video Malmös maffiakrig. 25-åringens namn har trots dennes låga ålder svävat som ett spöke över Malmö i många år. Och Malmös högsta polischef fruktar att han fortfarande från häktet i Spanien styr delar av Malmös undre värld. Spanien 2018. I mars 2018 utsätts först ett gym i San Pedro Alcantara för en mordbrand. En stulen bil fullproppad med bensin körs in i gymmet som brinner ner till marken. I april 2018 så är strandrestaurangen och baren Heaven's Beach i Estepona stängd klockan 3 på natten medan 2 säkerhetsvakter är kvar i lokalerna. Ena vakten hör ett ljud och undersöker. Då stöter han på 3 svartklädda män med rånarluvor på. En av männen har en pistol och då binder vaktens händer med ett rep och misshandlar honom samt stal hans telefon och andra tillhörigheter. Hans vaktkollega går obemärkt förbi och lyckas fly till det närmaste huset där han hittade och larmade polisen. När polisen kommer till platsen har den satts i brand genom att spraya en madrass med en brandfarlig vätska i köket. Hela stället brinner ner till grunden. De 3 männen har flytt och samtidigt burit vakten som hade allvarliga skador 500 meter bort från platsen så han inte dör i branden. Ägaren till bägge affärsrörelser är en 37-årig spansk affärsman som kallas Maradona, en utpekad ledare inom organiserad brottslighet och kokainhandel. 12 maj 2018. Maradona och hans familj, hans fru och 2 barn, 3 och 8 år gamla, lämnade San Pedro de Alcantara-kyrkan efter att ha varit där för sin sons konfirmation. Familjen hade precis satt sig i bilen när en svart motorcykel utan registreringsskylt körde upp jämsides. En svartklädd gärningsman iförd hjälm tar upp en pistol och skjuter föraren först med ett skott genom vindrutan. Minst 4 skott avlossas sen mot föraren genom förarrutan innan skytten flyr på en vit motorcykel. Knarkbaronen Maradona träffas med 5 skott. 1 skott i axeln och 1 skott i bröstet. Resterande 3 skott träffade i huvudet. Maradona dör direkt på platsen framför ögonen på sin fru, sina barn samt en vän i passagerarsätet. Maradona uppges ha varit skuldsatt till andra drogkungar, karteller och kriminella när han sköts ihjäl. Los Suecos misstänks och åtalas för att ha tagit på sig detta kontraktsmord. Mordbeställare misstänks ha varit en annan knarkboss, Elso Catto. 20 augusti 2020. Elso Catto, den vänsterhänte, är även han en knarkbaron. Han får ett samtal och lämnar sin lyxvilla vid klockan 03.35 på natten på väg till sin parkerade bil. Halvvägs framme till bilen dyker en maskerad svartklädd man upp bakom några soptunnor
och El Socato vänder sig om. Mannen springer fram på nära håll och avlossar de första skotten. El Socato faller till marken och skytten avlossar flera skott. Mördaren avslutar det hela med minst 3 skott på några decimeters avstånd mot offrets huvud och tömmer sitt magasin i El Socato. Totalt 9 skott avlossas och han dör direkt på gatan utanför sitt hem. Skytten, som har väntat uppemot 30 minuter på att El Socato ska komma ut från sitt hem, springer iväg till cykeln han kom dit på och flyr platsen och möter 2 säkerhetsvakter som reagerat på skottlossningen. De berättar i förhör att mannen hotade dem med en pistol så de la sig på marken. Sedan cyklar han vidare. Det finns vissa misstankar att El Socato anlitade Amiro Los Huecos för att utföra beställningsmordet på Maradona i maj 2018 och att han sedan inte betalade för mordet på Maradona, enligt spanska polisen. Enligt utredningen hade El Socato precis varit i lyxorten Puerto Banús. Åklagaren menar att mötet i Puerto Banús var en del av en fälla och att Amir varskodde 27-åriga Hamade när det var dags att slå till. Männens möte var övervakat av polisen, som dock inte följde efter El Socato när han lämnade Amir. De 3 som är åtalade men ännu inte dömda för morden är ledaren Amir Mekki, Pappo. Pappo har varit misstänkt för 2 mord i Malmö och han har aldrig blivit dömd. Han är bror till den utpekade skytten Hamade. Samt den sist åtalade är Amir Mekkis bror. När brodern greps ska han haft en klocka värd 2,5 miljoner i sin egendom, bland annat. Dessa 3 är åtalade för tidigare nämnda mord tillsammans med Hamade. Hamade är den misstänkta och utpekade skytten för bägge morden, på Maradona och El Socato. Hamade har redan dömts till över 30 års fängelse tillsammans med andra Los Huecos-medlemmar för sprängdåd utförda i Spanien 2018 under samma period. Fälls Amir så riskerar han och de andra misstänkta att tillbringa flera decennier i spanskt fängelse under ett straff som motsvarar en icke tidsbestämd förvaring. En rättegång mot de 4 åtalade Amirs bror, bröderna Pappo och Hamade var planerad att hållas den 9 september till 21 oktober 2022. Rättegången har blivit uppskjuten på grund av ny bevisning och ska enligt senaste uppgifter äga rum någon gång under 2023. Hamade är redan dömd till ett långt fängelsestraff i Spanien, men hans bror Pappo samt Amirs bror släpptes i augusti 2022 från häktet på fri fot i väntan på rättegång då de betalade borgen. De frisläppta har fråntagit sitt pass och måste anmäla sig vid domstol varje vecka. Amir Mekki, som anses vara huvudman och ledaren för gänget, förblir häktad och har inte möjlighet att bli frisläppt mot borgen. Är du redo att visa vad det är? Lyssna, har du ringt för att leka tuff på telefonen eller? Vad har du på hjärtat? Lyssna, Paco, ska du sitta och vara kaxig på löset eller bli flatad? Ja, chalas då. Om du ger mig en go var det är, jag ska komma och kliva på dig där. Visa lite, du är man. Kom till Danmark. När du vill kom till Danmark. Jag ska ge dig en go på mig. Visa mig när du är här så ska jag ge dig en go på mig. Kom till Danmark. Jag har ingenting med Malmö längre att göra. Okej. Kom till Danmark, du är välkommen när du vill. Köpenhamn. Vi kan sätta oss och ta. Ja, kom till Köpenhamn, vi kan sätta oss och ta en kaffe. Bara kom med tjejen så kan vi lösa det allihopa. Det var omkring 20:30 på fredagskvällen som skottlossningen ägde rum på Västerbro i Köpenhamn. En 36-årig svensk medborgare dödades i en skottlossning i Köpenhamn. Skottlossningen misstänks vara gängrelaterad enligt polisen. Polisen söker nu efter 2 misstänkta gärningsmän. Vittnen säger sig ha sett 2 svartklädda personer, en av dem i 18-20 års åldern, som hastigt lämnat platsen.
4 februari 2022. På fredagskvällen runt 20:30 kommer det in larm om skottlossning i Köpenhamn och det är en 36-årig svensk man som har skjutits ihjäl. Det är 36-åriga Salle, en känd figur i Malmös undervärld. Salle, som är en av de personer som har stått nära den ökände Amir Mekki från Malmö, som gick från att vara utförare till att vara ledare för fruktade Los Suecos redan vid 21 års ålder. På grund av sin koppling till Mekki så dras Salle in i en av, om inte den största, intensivaste och råaste konflikterna Sverige någonsin har skådat. Den sker mellan Amir Mekkis gruppering och den så kallade Alliansen på andra sidan, med Danny J och andra samarbetande nätverk. 9 maj 2020. Salle ingår i en grupp kopplad till Amir Mekki som går in i olika butiker i köpcentrumet Emporia. Väl inne i en butik så kommer av en slump en annan grupp av män kopplad till Alliansen som de har en blodig konflikt med in i köpcentrumet och hamnar i samma butik. Situationen eskalerar och ett slagsmål utbryter i butiken. Och sedan börjar folk beväpna sig med olika tillhyggen i butiken. Grupperingarna försvinner sedan ut åt olika håll i köpcentrumet och de börjar beväpna sig med knivar från olika restauranger och konfrontationen fortsätter. Innan situationen eskalerar ytterligare och polisen anländer så lämnar grupperna köpcentrumet. 22 maj 2020. Danny J från Alliansen stöter av en slump på Salle när de båda befinner sig på ett hotell i Ängelholm. Danny J ser Salle sittande med sin fru och vänder rast om igen. Men Salle har redan uppmärksammat honom. Danny meddelar andra i Alliansen att fort sätta en GPS-spårsändare på Salles bil så de kan spåra och eliminera honom. Polisen som har bedrivit hemlig övervakning lokaliserar dock spårsändaren och tar bort den. I Ängelholm, du går till polisen, du jobbar med polisen brorsan. 15 personer åtalades senare. Tingsrätten dömde 13 av dem för en rad olika brott. 9 av dem för inblandning i olika mordförberedelser. Detta med chattar som huvudsaklig bevisning. 8 personer från Malmös undervärld döms sedan av hovrätten för mordplanerna, bland annat mot Salle, som avslöjades genom de krypterade Encrochattarna. 3 personer frikänns. Rättsfallet handlade om mordplaner på 8 olika personer i Malmös undervärld. Ingen av dåden genomfördes, men planerna uppdagades efter att fransk polis knäckt den krypterade kommunikationstjänsten Encrochat på våren år 2020 och skickat materialet till sina svenska kollegor. Salle mördas 4 februari 2022 i Köpenhamn och nu kan 2 unga gängmän från Malmö räkna med livstidsfängelse om de fälls för gängmordet i Köpenhamn i februari. Cirka kl. 8:30 er der afgivet skud mod en mand, og denne mand er desværre afgået ved død. Det var den 4 februari 2022 som offret, Salle, hämtade upp de båda männen och körde mot sin död. Salle parkerade sin bil vid centralstationen i Köpenhamn och väntade in besökarna. Det rör sig om en 21-åring och en 19-åring från Malmö. Enligt polisen är båda springpojkar åt en utpekade gängledare, Imad i Malmö, ledare för Holmagruppen enligt polisens uppgifter och utredning. Det var en orolig tid i den undervärlden på båda sidor av bron och Öresund. I december 2021 mördades en man i Bunkeflostrand, en hämnd för tidigare skjutningar och mord i Köpenhamn, enligt polisens teori. Men mötet vid centralen var vänskapligt, trodde Salle. Salle körde iväg med sina båda besökare mot Nörrebro den där dagen i februari. 19-åringen satt bak. Det visar omfattande övervakningsmaterial polisen tagit hem. Enligt rekonstruktionen som kommer läggas fram i Köpenhamns tingsrätt är det han som bär pistolen. De 3 i bilen parkerar och går iväg mot Karlundsgade. Men bara efter några 10-12 meter blir Salle skjuten. Kulorna träffar bakhuvudet, ena skinkan och i handen. Han faller ihop på gatan. Skytten flyr springande för att sedan hoppa in i en taxi. Enligt uppgifter från danska polisen har rörelserna hos männen från Malmö kunnat spårats trots att de stängde av sina mobiltelefoner på väg över Öresundsbron.
Det talar för att telefonerna manipuleras av polisen så de har gått att spåra. Enligt den parallella gängutredning som bedrivs på svensk sida har det förekommit HDA, hemlig dataavläsning, vid flera tillfällen. HDA ger möjlighet att exempelvis plantera spionprogram i misstänktas mobiler och datorer. Det finns också kameramaterial som knyter de två unga männen till mötet vid bilen, till platsen där den senare parkerades och till mordplatsen, men även efteråt när de båda männen tog taxi bort från mordplatsen. 19-åringen och 21-åringen fick sitt morduppdrag av Holma-gruppens ledare, Imad, menar den danska polisen. Alla tre fördes över till Köpenhamn och häktades i våras. Men misstankarna mot Imad kunde inte beläggas och han skickades tillbaka till Sverige. Ynglingarna, som beskrivs som Imads underhuggare, sitter kvar i sin cell i Köpenhamn. Men senare beslutade rätten där att låna ut dem till Sverige för att ställas inför rätta nu i december 2022. Även de är misstänkta och åtalade för bombattentaten i Malmö under februari 2022. Som utförare, alltså de som placerade ut sprängladdningarna. Svenska myndigheter har lovat att lämna tillbaka dem till Danmark och den kommande mordrättegången där. De kan vänta sig livstid vid fällande dom, trots att de var under 21 vid brottet, eftersom åklagaren använder paragraf 81a i strafflagen i sitt åtal mot dem. Gängparagrafen öppnar upp för dubbelt fängelsestraff och för att döma ut livstid även för unga. Den äldre av de båda, 21-åringen, är dansk medborgare och får i så fall avtjäna straffet där. Den yngre, 19-åringen, är svensk medborgare och kan förväntas få avtjäna straffet här i Sverige. Det finns flera potentiella motiv till mordet på Salle i Köpenhamn 4 februari 2022 enligt dansk och svensk polis. Ett är att Salle stod nära Amir Mekki, ledaren för ligan Los Suecos, som kallas för en grupp kontraktsmördare. På grund av den kontakten var Salle tilltänkt som mordoffer redan i april 2020 och han levde med ett pris på sitt huvud. Det misstänks också att Los Suecos-grupperingen som Salle var kopplad till var inblandade i mordet på Imads lillebror den 2 december 2019. Salle var även i konflikt med den nu mördade Shahin, ledaren för gänget Satudara Assassins i Sverige, som blev mördad i augusti 2022 på köpcentrumet Emporia mitt på ljusa dagen. Flera polisuppgifter säger att Salle uppehöll sig i Danmark för att undvika det hotet och att han sökte stöd av det danska gänget NNV som Imad har täta kopplingar till enligt svensk och dansk polis. Bara kom med Shahin så kan vi lösa det allihop, alla vi. Men bro, om jag kommer med Shahin, du måste ta med din fru.